kommit in mer i spelet, fått jobba lite mer bredvid Heldina, så att det, man har fått igång med andra och tredje kedjan jättebra genom att bara ändra på två killar. Herina som ju avgjorde i den senaste matchen här efter 47 sekunder på övertid. Hemmalaget Inköping i blåa dräkter mot HV71. Det handlar om SM-final nummer 60, så 3-2 i matchen till Törnbergs HV. Inledning av Törnberg, Gunnarsson ligger tätt på. Gunnarsson har bara varit inne på ett enda mål bakåt i spel. Lika många spelare på banan. Nummer 6 i Linköping. Åkansson. Mårtensson. Så studsar pucken framåt, men varken Meinhandel eller Mårtensson nådde det. Meinhandel lägger ner pucken. Båda lagen passar på att skifta manskap. Johan Davidsson, som är i strålande form, lagkaptenen i HV, lägger ut det till höger, men den går via Mattias Karlsson. Ja, bra. Ja, han är i strålande form, ja. Men det är ingen som har nämnt det här heller, att Jukka Voutilainen jobbar som en liten gnu bredvid imorgon, eller Davidsson, varenda kväll och drar till sig uppmärksamhet på ett fantastiskt bra sätt, så att Davidsson har en otrolig hjälp av honom varje dag. Nummer 39, som är normalt sett den bästa målskytten i den formationen. Det är han fortfarande, ja. Tillsammans med Robinson. Under grundserien var han den bästa i alla fall. 26 mål. Nikoloma, Petra 6, stundtals haft det jobbigt under finalspelet. Karlsson, Envall har inte tagit pucken. Loma lägger den ut till Per Ledin. Konran, Björn Melin, som blir bättre och bättre för varje match, nummer 31. Björn Melin lägger in i den främre stolpen. Här Dina kommer inte åt pucken, istället kan det bli spelvändning, men det blir det inte, därför att Ulf Rönnmark har upptäckt en oskyldighet. Niklas Persson kommer att åka ut. Niklas Persson kommer att åka ut och HV får matchens första numerära överläge. Det var Jeffsky som tacklade Kjellson som stod ut egentligen. Det var dominobrickorna. HV71 tar hand om pucken. Det är Voutilainen, min favoritspelare, nummer 39, som står där. Vidar den tillbaka och så kommer skott. Petrasek i mål! David Petrasek gör 1-0 efter 1.38. Svag start i powerplay för HV. Och det såg... Ja, det såg ut som vanligt när de spelar powerplay ungefär, kan man säga. Det är så de gör, men det är svårt att försvara sig mot det här. Så de har, Voutilainen kan skjuta, Åkerman kan skjuta, Petrasek kan också skjuta. Alla kan skjuta det där powerplayet, så att det, vem tar du bort? De gör egentligen rätt här. De tar bort den killen som står längst ifrån målet och är den som har längsta skottvinkeln här, va? Så att det är... egentligen någonting målvakten ska ta det här. Sen gör ju Törnberg bra. Han är precis framför ansiktet på Stanja när pucken kommer. 1.38. Tar det till mål för David Petrasek. En av tre spelare i truppen som finns kvar ifrån det första mästarlaget 1995. Davidsson, Petrasek och även Per Gustansson, som inte spelar idag. Backen hade kul. Fransson. Joakim Eriksson spelar rakt på Jari Kaupila. Fransson igen, fram med pucken i banan. Gör han bra. Blomdahl lägger den snett in och bakåt. Joakim Eriksson. Sista målet är ganska bred marginal. 13 Eriksson. Kamp med 8 Grillfors. Och det vinner, den kampen vinner HV ganska enkelt. Jämtin och Fransson. Fin mening av Fransson. Jämtin fortsätter in i kortsargen och applåder. Den passningen är mindre bra. Andreas Falk till fram och frispelar Jämtin. Och pucken är vidare. Och det är tillräckligt av Stanja. Det är Erik Johansson som får den jättemöjligheten för HV. Ja, bra. Man försöker ju hitta en homerun-passning. Fransson är istället för att lägga en enkel över till sin backkollega. Det finns ingen anledning att bjuda på någonting i de här lägena. Det gjorde man tillräckligt de två förra gången matchen, tycker jag. Så att eliminera alla de här enkla misstagen i Linköping, det är ju ett måste alltså. Linköping lite problem att få tag i pucken och ta sig i egen zon. Det gick ju Hansen ytterligt läge att öka på till 2-0, så här är upptakten på matchen.
Zachrisson som har varit bra i detta slutspel. Pucken blir på ett genombrott nummer 19. Lägger ner pucken, där finns Kim Ståhl, dansken. Och där finns Tim Eriksson, men båda blir överspelade. Martin Körnberg med pucken innan Fölkvist Davidsson lägger mot båt i linen. Körnberg känns mellan två stycken Linköpingsspelare. Det är Niklas Persson och Majewski. Låna till Petra Säck som naturligtvis har fyllt på sitt självförtroende efter målet. Retur, Davidsson kommer inte åt pucken. Bottenlinen gör det inte heller. Den studsar Majewskis väg den här gången. Det är som natt och dag och se de första matcherna i den här matchen och de tre sista. Så alltså HV ställer om från försvar till anfall utan att klandra med puckarna och spela tillbaka den 3-4 gånger. Utan det är ut och zon. Och så ett Patrik Killa. Titta här är Lin på gången. Hon har lite otur över sett med HV-ögon och den blir lite för lång. Men man är i alla fall en kille på språng. Det hade man inte de första matcherna. Här ger Linköping bort pucken och Erik Johansson får den här möjligheten. Skönt för Stanja att göra en ledning här. Mycket viktigt. Precis, mycket viktigt för honom att förtjäna pucken här. Eller ser teka bättre HV. Tack med skott Melichar. Men Stefan Liv ser pucken hela vägen och släpper ingen retur. Thomas Johansson. Ja, LHC har ju hamnat i ett väldigt, väldigt jobbigt 1-0 underläge. Men jag tror inte att det är, när det gäller det mentala spelet så behöver inte det betyda så mycket. Ofta som spelare så kommer man ut, man är nervös och spänd inför det som komma skall. Hamnar i ett 1-0 underläge, då kan mycket av den här spänningen och nervositeten släppa som gör att spelet lossnar. Senast var det ju LHC som ledde med 2-0. Då var det ju två bortglömda mål som klubben hade. Och sen så har det bara pang, 5 mål på 7 minuter och 18 sekunder. 5 HV-mål. Bara 3, Kalle, i numerärt underläge. Jag tror att det var, jag tror man funderade på det. Jag tror man var förbannad på just att de blev bortglömda. Det var därför man åkte ut och funderade för mycket över det. De sista perioderna var därför det small bakåt. Man släppte in alla de här målen. Man fokuserade på helt fel saker i Linköping i den matchen. Vi har noterat det att det inte alltid det är jättebra, eller jättebra, men inte alltid det första tidigt mål hjälper. Det kan hjälpa också. Det kan smygas in en falsk trygghet, falsk säkerhet. Weinhandel i kamp med Ledin. Ledin vinner den kampen. Per Ledin. Så tacklas han rejält utav Fransson. De har varit på varandra, norrbottningarna, under hela den här finalserien för detta lagkamrater i Luleå. Fransson. Davidsson når den inte riktigt. Våtelagnen hjälper till. 39, han som jobbar som en gnu vid sidan om Davidsson. Nu är det. Han plockar upp det mesta i mittzon eller till och med i försvarszon. Det är ju tacksamt för Davidsson. I och med att han är så duktig offensiv så kan han koncentrera sig mycket på det som center. Många gånger vill han ju, eller kanske ska han sköta det defensiva jobbet också, men det är ju Våtelagnen väldigt, väldigt bra. Ledin tappar pucken till Blomdahl. Blomdahl lägger ner pucken. Joakim Eriksson försöker få stopp på den. Blomdahl jagar efter Åkerman, men han spelar med marginal. Så kommer en sån där hoppande puck. Tackling fullfälls utav Blomdahl på Åkerman. Svår passning av Eriksson. Får jobba mot Jämtin istället. Och så kommer Lindström och åker emellan och ger utrymme för HV71 att ta hand om pucken. Det är starkt jobbat av Kaupila. Blomdahl lyckas knacka pucken dock vidare till Ville Vahalakti och Linköping får till ett byte. Även HV byter. Jönland, Zachrisson, Tim Eriksson, Majewski som gör tunnel på Johansson och får med sig pucken. Kan inte hålla den kvar, 17 i Linköping. Han lyckas ändå välta omkull David Fredriksson. Fint gjort av Tim Eriksson som är duktig på små ytor. 20 hittar Zachrisson. Den här kedjan har kanske varit LHCs bästa i finalserien. Och det är Eriksson. Nej, han kommer inte till avslut. De vänder och vrider. Bara blir trötta HV-spelare nu. Majewski backen hjälper till i anfallet. Har på sig Fredriksson. Det kan bli en utvisning på fasthåll. Ja, det är bra gjort av Fredriksson. Mycket bra gjort att följa med sin back ner i det här läget. Det är också en skillnad. HV
slutet på den här matchen och i början att deras forward jobbar otroligt bra hemåt hela tiden. Täpper till Mittsson på ett bra sätt nu. Det var jätteglapp där i början på den här finalserien. Man hade inte bestämt sig för om man skulle forechecka eller backchecka eller vilket system man skulle spela. Det spelar inte så stor roll heller, bara alla är samma. Törnberg skjuter, Stanja ser lite orolig ut och sen kastar han sig fram över pucken. Och jag vet inte hur vi ska tyda det kroppsspråket. Jag tror han tog det där det inte ska ta på en kille. Här har vi Törnberg som arbetar framför buren i samband med Petra 61-0 efter 1.38 i nummer 1 överläge. Titta hur stilla han står, alltså hur huvudet är precis i ryggen på Törnberg. Killa står där, gör en ansats till att vilja se pucken på någon sida av den killen. Stanja verkar gått över för honom i alla fall. HV ytterst nära 2-0. Det var Törnberg som kommer bort till stolpen. Weinhandel. Stötter Stefan Liv undan pucken. Mika Håkansson som delar ut en offensiv tackling. Davidsson på Davidsson som åker och byter omgående. Och så håller Linköping på att ställa till det lite grann. Det är Fransson som tappar handsken. Han passar sig Fransson. Här är Dina inne på isen och han är lite halvfyr. Så att ta på det handsken med Fransson. Han får lite rapp på den 24 i HV. Han försökte det också där. Fransson åker och byter. Törnberg till Herdina. Så försöker Melin ta med sig pucken i fart med handen. Lyckas inte riktigt. Poistola och Åkerman. Spel skickligast utav backparen i HV71. Och Ville var lagt i vägen. Åkerman får börja om. Melin. I mitten Per Ledin. Så försvinner pucken ut i båset. 18-21. 0-1. Linköping HV. HV just nu svenska mästare för tredje gången i klubbens historia. Per Ledin har ju varit med på Nesenklubb tidigare med Färjestad. Där ser vi möjligheten Davidsson och Törnberg. Det är det som ligger Linköping lite i fatet också, att de har... HV har väldigt många spelare som vet vad som krävs och har varit med om det här förut. Det är en jättestyrka i de här lägena och har den rutinen. Team fullföljer tackningen på Färnholm. Sparkas pucken loss utav Zachrisson. Så är det offside. Tim Eriksson hinner inte ur anfallszon. Här har ni honom, Andreas Jemtin. Han har vunnit SM med HV tidigare, så stack han till Finland. Hade mindre lyckad tur i tid i TPS Åbo. Men med HV verkar han trivas. Det finns sådana killar som är hur duktiga som helst i ett lag och så går de någon annanstans och bara försvinner dem fullständigt. De känner den här goda tryggheten på något speciellt ställe. Zachrisson, det är en fläcke! Zachrisson försöker spela en högt! För Liv står upp, han träffar inte ens mål Zachrisson den här gången. Men intentionen var fin av 19 i LHC. Fredriksson jagar efter, jublar, ställer sig i vägen så att Majewski ska få tid på sig att spela pucken och göra längs grunden. Mattias Karlsson förlänger den vidare. Tim Eriksson lämnar den bakom ryggen, det är fint spelat. Det är riktigt elegant, Niklas Persson kommer han till avslut. Han är stark, han är duktig på att täcka pucken, det är Grillfors som jagar honom. Persson vill in på mål! Men jag måste drömma Grillfors i det här läget. Istället för att följa Persson framför mål i första läget så går han, eller förlåt, bakom mål så går han framför mål. Titta här Persson igen! Det var ett bra byte, så vinner han pucken där också. Ordnar en utvisning, de rätt överlägger fel och ser. Bra, vilket jättebyte av 23 i Linköping. De fortsätter att hålla i pucken. De får se upp det. Vård är irriterad. Titta på Niklas Persson. Han skojar med HV nu. Och så vänsar han på. En gång av Lens Vård. Som dessutom skjuter bort pucken i tomt mål. Provokativ. Och då blir gymlan arg på Lens Vård. Och vi får lite adrenalin i matchen för första gången. Men vilket byte av Persson. Ja, det är jättebra Persson. Mycket bra. Det är lite fjantigt av Vård i det här läget att skjuta mål också. Det finns ingen anledning att göra det. Första möjligheten här. 7-2 minuter.
Hakning börjar vi med. 10 minuter minst kontakt. Plus. Så det andra läget. Han hade ju ett par tre fina lägen i det här bytet som han skapade på egen hand, Niklas Persson. Och så tröttar Lance Ward på Niklas Perssons uppvisning. Och delar ut igen. Det är en karamell. Och ni gör det själva, en tvåa kommer upp. Det kommer bli 5-4 spel för LHC. Lance Ward och Gymland. Deras tid kvittas. Ja, plus Ward fick väl 10 minuter också där, va, för att han sköt pucken. Osportsligt uppträdande. Två gånger crosschecking och osportsligt uppträdande på Ward. Gymland som... Det är bra gjort av Gymland ändå. Han tar, ja. I och för sig får han utvisning där, men han måste stå upp för sitt lag och säga till Ward att så gör man inte. Så det är bra gjort. Gymland som har förhoppningar att spela i Nordamerika nästa säsong. St. Louis Blues äger rättigheterna till Gymland. Där klipper han pucken i mål efter avblåsning och det blir misskontaktutvisning för kanadensare Manson. Bra gjort att träffa mål därifrån. Han kan den där killen. Ja, han har visat. Men han har ett hett temperament. Numerärt överlägg för Ölna ser 9.45 står matchklockan på. Linköping som haft stora problem i sitt powerplay-spel. Och faktum är alltså att HV gjorde 3 stycken mål i numerärt underläge senare. Vi lägger den till Melis här. Det ska vara spelat. Det var Fransson. Det var små marginaler och Linköping får starta om egen zon. Med en halv minut kvar utav 5-4 spelet. Fransson försöker ta in pucken i anfallszon och lyckas hyfsat med det. Men lagkamraterna hinner inte dit. Och den lyckas ut utanför LHC-spelaren Nicolon. Det är ju bra uppe av HV här. Man tvingar dem att göra någonting som de inte vill. Alltså Fransson får gå in på en sida där han är helt ensam. Så spelar ingen roll hur han lägger in pucken i zonen. Det finns inte en chans för Linköping att hinna dit och hämta dem. Med 4 killar på andra sidan isen. Det är mycket bra uppe av HV att styra dem dit. Gunnarsson kan inte hålla pucken kvar. Vi har Mårtensson, Håkansson, Weinhandel-kedjan inne för LHC. 5 mål i denna finalserie. Ligger under matchen i matchen. 11-5 alltså. På det första kedja. Weinhandel vill vara först på pucken. Med först på pucken. Med en hand stöter han vidare förbi Håkansson. Det vill sitta riktigt för LHC. Bort i linjen. I mitten kommer Halvarsson backen. Men pucken når inte in för honom. Den stoppas av Färnholm. Men Mottleinen behåller pucken. Och tiden går. Han spelar hem den till Grillfors. Och publiken visslar missnöjt i Cloetta Center. Linköping får inte tag i den. Och HV klarar detta numerära underläge utan att behöva förtagen. De har bara gjort 2 mål i powerplay också under hela finalserien mot HV Linköping. Så det är ju absolut ett spelform som inte passar dem med. Men det är klart. Det har vi gjort ett bra jobb. Vi ska inte förringa deras jobb på något sätt. Utan det är... Det går ut på att göra någonting som inte motståndarna vill förstöra deras spel. Det gör man väldigt bra. Ja. Faktum är att... Han ska följa det här anfallet. Levin i droppen hamnar hos HV. Faktum är att de har släppt in fler mål i powerplay än de har gjort. Ja, det gjorde de för en match. En period. 5 minuter. Det lustiga är ju hur man släppte in dem också, att det var ungefär på samma sätt. Det var 2 gånger kom killen ren och den tredje gången var det 2 mot en spel. Så att det är det som är så förbluffande. Va? Titta, här kan Blomdahl göra något, varför inte? 1 gång, 2 gånger. Men punkten i mål
Inte den här gången. En fin. Bättre energi nu från LHCs sida. Eriksson som arbetar fram den fint här. Blomdahl kommer inte riktigt mot pucken. Men det är ett aggressivare spel nu. Fransson får den. Finns folk framför mål. Fransson åker in. Så skjuter han ett halvskott och styrs utanför. Från tar på Joakim Eriksson. Skridskog går bra bit utanför Leeds högra stolpe. Fransson som gör ett bra jobb med att hålla pucken kvar. Eriksson i det här bytet. Tvingas till sist kapitulera ut i neutralzon. Och Viken gör sitt i alla fall för att Linköping ska kunna få fart på det offensiva spelet. Det finns intentioner, det finns vissa spelare som verkar på väldigt gott humör idag, till exempel Niklas Persson. Ja, det hoppas man att de har 22 man som är på väldigt, väldigt gott humör, minst. Att det är... Annars är det golf som gäller imorgon förmiddag. Jan Karlsson kan idag göra sin sista match som tränare för LHC. Gå tillbaka till Frölunda från vilka han är tjänstledig. Alltså det är mindre bra kommunikation mellan Loma och Stefan Lid. Ju att LHC fick om pucken i anfallszon. Och det är Mårtensson-kedjan som har pucken. Det är Mårtensson som skjuter. Och det är Pudel och så blir Weinander. Weinander en gång två gånger, men Lid har pucken. Lid har pucken igen vid mållinjen. Mattias Weinander. Och Linköpings bästa målchans i matchen. Mårtensson slänger den på mål. Han väntar fastning där, Weinhandel, men pucken går på mål och han förbi mål så han kan spela tur. Och Håkan gör ett bra jobb framför. Halvarsson också duktig där och håller Håkansson så att han kommer åt returen. Fortsatt bra tekat, Niklas Persson skott kommer med Lichar. Och det är folk framför Buri Mattias Karlsson som gör det besvärligt för Stefan Liv. Välter dessutom om kull, backen pass i Koistola. Har Törnberg tappat hjälmen. Det är en signal, det är lite irriterat och då passar vi på att lugna ner oss hos Thomas Johansson. Ja, det som imponerar mig när jag står här nere, det är de här små, små detaljerna som man gör så himla bra i HV. Man är oerhört noggrann med att hela tiden få pucken ut ur egen zon när man ska få pucken ut ur egen zon. Det är en sak att man försöker, men HV får hela tiden ut, vilket gör att Linköping får oerhört tufft att sätta press på HV i deras egen zon. Det är en följd av det att forward jobbar hem så bra nu så att backarna kan stå upp lite. Glappet mellan forward och backar är inte så stort. Man har större självförtroende och man är närmare pucken hela tiden. Man behöver inte sträcka sig efter pucken, man behöver inte åka efter pucken och nästan komma dit. Utan man är där pucken är hela tiden. Här är Mårtensson, han spelade längs grunden med Stefan Libby alert för att stoppa pucken. Poistola. Så får sig Ledin en liten snälla Fransson. Vi ser det riktigt, riktigt i luven på varandra. Och det är Fransson som på något sätt har ett mentalt övertag på Ledin. Han är mest aggressiv av de två i alla fall. Ja, det blev en missuppfattning här. Pucken gick över plexiglas. Det kom ingen signal. En av spelarna slutade och så den ena fortsatte. Han har någonting på Ledin, det är uppenbart. Han vill, han tar sig an Ledin och Ledin backar. Han backar undan från Fransson, går efter annan. Jag tror inte han är rädd för Fransson, jag tror bara han försöker vara smart och hålla sig cool. Utan det är 4-4. Och de åker ut och sätta sig. Ledin och Fransson. Här Ledin som är slutspelets mest utvisade spelare. Ja, nu har Lance Ward gått om honom i med sin miskontaktuppvisning. Här har vi Jan Herdina som avgjorde senaste matchen mellan lagen här i Cloetta Center. Han satte 47 sekunder. Diving! Och det gillar publiken. Han gör ju ingenting Lidin egentligen, Niklas, om vi ska vara ärliga här. Han tar emot två smällar, så egentligen ska han inte sitta där han sitter. Jag tycker inte Fransson heller som sitter där, för det är en liten gruff. Och det är sånt som händer i slutet, i final, herregud. Kom igen nu. Och killarna gör upp lite. Låta Uggan vara jämt. Så att det
åtminstone. Lainen. Stanja tar bort pucken ordentligt. Bjumland. Majewski. Det såg lite läskigt ut med Linköpings ögon. Han löste situationen bra. Majewski, Niklas Persson. Lägger ner den djupt i zon och åker och byter. Det är Majewski som är först på pucken backen. Motilainen går i Linköpings upp. Det är Davidsson. Bra gjort Åkerman här. Slå bort pucken från Majewski. Det finns inte möjlighet att ta kroppen från honom. Han är för stor och stark för det. Så att man måste trä på klubba och puck. Och där sen i nästa sekvens. Besvärlig höjd för Stanja. Så blir Botterlinen fri. Missar målet. Här bjuder Linköping återigen HV på en förträfflig möjlighet. Här kommer nästa skott. Stefan Liv simmar lite efter pucken. Drar den åt sig. Och vi fick händelserikt på båda håll i det här bytet. Ja, vi börjar med Misla Majewski här. Se hur man gör det. Först är det Åkerman som själv pucken ovan ner i HV-zon genom att gå på klubban. Och sen gör Våtalainen samma sak istället för att ta på kroppen. Det är okej, du ska köra på kroppen när du kan, men i det fallet så är det lite mismatch. Det skiljer kanske 20-25 kilo mellan killarna. Då är det liksom ingen idé att ens försöka brottas med honom. Det är 4-4 i mer än 43 sekunder. Målskjuten, matchens enda Petrasek, lägger en sån där lurig puck för målvakten som studsar, men Stanja har ganska god kontroll på det hela ändå. Jukka Voutilainen, 8 mål i slutspelet. Har ju varit med och vunnit det finska mästerskapet. Både med HPK och med Jokerit. Jukka Voutilainen. Nu jagar ett svenskt mästerskap. Halvarsson håller på att ställa till det. Får tag i pucken innan den hamnar hos Joakim Eriksson. 4 minuter kvar av den första perioden. Här Björn Melin försöker, Joakim Eriksson istället. Gunnarsson. Melichar, bra gjort! Och här öppnar det för Kimstol i stolpen! Med tur att Eriksson utanför! Det är mer eller mindre öppet mål för Eriksson. Det är inte över nu. Kimstol som hade det där rappa skottet i Livs vänstra stolpe. Majewski. Lyckas ge en team för pucken i Mitsu. Majewski. Kimstol och ge en team. Och så läggs, ja, stoppa Gillfors pucken. Han får omgång i stål på sig. Ja, åker stål ut också. Ja, åker stål ut, ja. Rönnmark står bara någon meter från situationen och handen åker omedelbart upp i luften. 16.50 noterar vi tiden för lite synd. Stål är så het där och det, han kan inte kontrollera sina känslor efter det här stolpskottet. Han är lite frustrerad var, naturligtvis, ja, här. Men se vad bra Jocke Eriksson gör, den här styra minare. Bara stål får den full fart. Hur missar han öppet mål? Eriksson sedan, ja. Titta här. Vilken chans han får, Eriksson. Kan vi få se det, snälla Johan? Här ser vi det. Ja. Eriksson, oj då. Hoppsan. Det är Törnberg som åker i backen. Han är för stor, vet du. Vad jävskar jag? Ja. Ja, det är en koloss som man säger så. Åkerman! Här har vi Törnberg. Han gjorde så fint arbete i samband med 1-0-målet. Han skymde Stanja. Skottet hit från Petrasek. Båda är ju inne nu. Och så faller Majewski pladask. Och Linköping har svårt att få ut pucken. Törnberg lägger ner den i kortsargen. Den går hela vägen bort till Davidsson. Åkerman står skottklar. Här kommer skott istället utav Voutilainen. Törnberg och LHC lever lite farligt. Det är lång tid kvar på det numerära överlägget också för HV här i Petrasek. Tillbaks till Davidsson. Nu ser Voutilainen.
Men går du in på bottenlinjen så blir Petrasek helt ren. Davidsson. Bottenlinjen! Och rask i slant där, ja. Tufft, det är mycket tufft. Det är så bra att ha en kille som är högerskytt där som bottenlinjen här. Det ser du bild. Och sen har du en högerskytt på andra sidan också. Så att du har två direktskott från Davidsson. Går du närmare bottenlinjen i det där läget? Då står Petrasek helt ren bakom. 1-0-8 återstår av Kim Ståhls utvisning och HVs 5-4 spel. Det är Herdinas kedja, Herdina, Ledin, Melin som inleder tillsammans med Loma och Poistola som backar. Deras pucken ner längs runden. Melin tittar lite långt efter Poistola. Ville ha den innanför på en kortare passning. Nicoloma kämpar och försöker hålla den kvar. Lyckas inte. Det är bra arbetat utav 22 i Linköping. Mattias Karlsson som stör HV nu. Loma. Melin vill ha pucken. Loma väljer att skicka in den. Och Melin är först på den. Han måste ta den, Melin. Han släpper den med flit där. Det finns ingen anledning. Ner med pucken bakom mål om du har powerplay i det där läget. Det är... Loma. Niklas Persson. Kim Ståhl. Inne på banan. Så tar lite Linköping alltså. Det har funnits möjligheter för LHC att kvittera. Definitivt. Tony fick ju en smakstart på matchen med 1-0 efter 1-38 i powerplay. Här går plocken vidare till Jari Kaupila som är en fin skridskåkare. Han driver också på mål. Stanja klarar och returen kan vara Jeske Hammar. Jag tycker en annan sak vi ser i HV-skillnaden och varför det har gått lite bättre är att man skjuter med dem. Man letar inte att de är jätteöppna lägena heller, utan det smäller i tid och otid. Ganska underhållande första period. Tycker jag absolut. Välförtjänt. Lenin, du sa att de hade chans att kvittera och det hade de också, men trots det HV har haft ett par jättelägen. När man har kunnat utöka ledningen också, så att det är helt klart rätt lag som leder den här matchen än så länge. Hinner de med något ytterligare? Mårtensson-kedjan. Kanske. Måste skottet komma. Han landar omkull, Färnholm. Och vi tar och tittar på det enda målet i matchen. Det gjordes utav den här killen, 22-an David Petrasek. I numerärt överläge efter 1.38. Här klipper han till direkt. Fint arbete, som sagt, av Törnberg framför buren. Och tänk, David Petrasek. När andra kan göra det, att de får Mårtensson bevisa helt plötsligt, då kan det bli så att de blir lite skärrade. Men vi får se. Lance Ward sitter fortfarande där i utvisningsbåset. För sin som han åkte ut för misconduct. Petrasek skymtar också till. Matchens ändemålskytt. Det är en offside-avblåsning, men signalen kommer sent och det blir lite oroligt. På läktarplats här i Cloetta Center. Utsålt fullsatt. 8500 åskådare här. Det är Martin Törnberg som har fått en hel del beröm men också en hel del ris för sitt sätt att uppträda på isen. Han har många gånger valt att falla väldigt lätt och därmed så har han blivit ganska impopulär i vissa läger. Att det är en duktig ishockeyspelare, det drar ingen tid på. Nej, det är men det är inte det här med att falla lätt. Det är ju att ligga kvar så länge och tappa handskar och klubbor och grejer och sen nästan få bära sig av isen, men att spela nästa byte, det är ju det som är irriterande då. Exakt. Han vet väl att han... Men det är konstigt, han har aldrig gjort det i landslaget. Nej, han vet, nej. Frågan är vad skillnaden är där. Får han inga tackningar där? Kanske inte har samma höga svansföring i Tre Kronor som i HV. Melichar. Åkerman. Och HV Poistola lägger den fint fram i banan till Davidsson som bara stöter den vidare ner.
i anfallszon så kan HV byta. Det gör Linköping också. Ni hörde att Janne Karlsson talade om vikten att inte spela Mårtensson-kedjan mot Davidsson-kedjan. Den matchen leder småledningen. Mårtensson styr ner och Liv gör en liten akrobatisk räddning i alla fall. Lite på fotbollsmaner klistrar han den pucken. Tony Mårtensson satte nytt rekord när det gäller antal assister i elitserien under grundserien. Under serien han passerade Per Jos och Janne Larsson. 50 passningspoäng, 67 poäng totalt för Mårtensson. Roma får den förbi Mikael Håkansson. Fransson. Vi ser att Fransson tittar lite grann på Per Ledin. Han vill gärna trycka dit Per Ledin. Och det finns utrymme, det finns läge för det. Revichar. Förföljs lite grann av Jan Herdina. Tydligen så blir Melichar lite stressad. Han ger bort pucken. Weinhandel ser till att den hamnar hos Linköping igen. Får den av Melichar. Bra gjort av Weinhandel tänkte jag säga. Och så trängs han av Kaupila och Ledin på pucken. Loma. Sökte Jempin. Så tycker Stanja det bäst att blockera pucken när Johan Lindström kom farande. Johan Lindström som förra säsongen spelade i Linköping, 11 i HV. 5 säsonger har han i LHC på sin meritlista, Johan Lindström. Så kommer Lindström dit. Han får till tag i pucken. Lundahl spelar ut den i neutral zon. Lundahl åker fyran som ska till Frölunda nästa säsong. Han gör sig inte speciellt illa. Tydligen för han är uppe på fötterna igen. Men det är Halvarsson är ju med på den där smällen som kommer där och sätter upp armbågen. Så Lundahl får sen... Halvarsson är en tuffing. Han skyddar sig själv helt enkelt. Ja. Lundahl är ju inte riktigt med på det där. Sen åker på sig en käftsmäll. Titta på armbågen här när han kommer upp. Det där gillar du, det försvarsspelet? Ja, det tycker jag är underbart, för att det är så många gånger som backen åker på sig en kyss där och så blir de liggande och så tycker alla att det var en ful tackling av Blomdahl. Men det är det inte, det är en helt regelrätt tackling. Det gäller bara att vara med på den när han kommer. Att det är väldigt bra gjort av Halvarsson. Johan Halvarsson har varit över och försökt i Nordamerika. Men har vänt hem till fadershuset. Att pappa Bengt Halvarsson var assisterande tränare till Sune Bergman när HVB nästan 95 förresten. Blomdahl är lite groggig. Sitter och han är yr helt enkelt på bänken och Linköpings läkarteam tittar på honom. Tog den ganska ordentligt den smällen. Poistola. Ylva Halahti. Erik Johansson. Bra gjort av domarna. Linjemän och fria den här icingen. Jesky körde en smygare och svängde åt fel håll lite. Tim Eriksson till Majewski som får det vidare till Eriksson. Det var meningen, vet jag inte, men passningen blev ju bra. Eriksson är bakom Kasse Kingsboll framför och så smyger också Gymland i vänsterbacksposition. Men... pucken hamnar hos Åkerman och HV kan ta sig ur egen försvarszon. Davidsson. Och så faller Voutilainen, men han gör det utan att något oschysst inlandat. Mikko Loma, en backhandpassning fram. Davidsson lyfter på benet. Hamnar och ser sig spelare som är Gymland. Backen som provar skott. Tar på Voutilainen. Tim Eriksson. Davidsson. Loma får de pucken ur zon. Nej. Nu ska det väl gå för HV. Aggressivt spel. Det är Mattias Karlsson som Mattias Persson framförallt som jobbar hårt. 22-23. Mattias Persson är ju precis i inne på en väldigt fin match här långt. Så ger LHC bort pucken i egen zon och bjuder Grillfors på det skottläget. Därmed. Törnberg.
Nordina mot Persson. Persson tar emot tacklingen bra, så ser han, vet han inte riktigt var pucken är. Den ligger mellan dina skridskor. Ropar Melichar till honom. Och så blir det en blockeringsavblåsning. Ja, lite för lite stopp. Här ser vi Blomdahl. Det ser inte riktigt bra ut. Jag vet inte om det är huvudet eller... Det har varit ett nyckelben eller nacke eller någonting som har fått sig en törn i det där läget. Läkaren Yannis Magonakis som arbetar där med Patrik Blomdahl. Melichar. Åkensson. Heinandel. Halvarsson där och spelar tufft igen. Herdina drar med klubban i kant med Håkansson. Var i pucken, den är hos Mårtensson. Och så det utvisning, det kommer bli 5-4 spel för Linköping. Sen om det är bra eller goda nyheter, det får vi se. Det borde vara bra nyheter trots allt, det måste ju vända fel och se i den här spelformen också. Jan Herdina skakar på huvudet. Ja, men det är ju inte mycket att snacka om. Det är ju en klubba där, Grillfors-klubba och klubba alla menar på Mårtensson. Så att det är inte mycket att diskutera. Man får det här tack vare de här starten och stoppen man gör. Det var lite mycket svängare ett tag. Du snackade om det, Niklas. De tappar pucken i egen zon. Och det gör man tack vare att man är lite lat i de här lägena. Man tar en extra lång sväng istället för att tvärstanna och åt andra hållet. Men nu gjorde man det med snabba, korta svängar och låter benen gå. Man har med sig utvisningar också. Två mål alltså i den här finalserien. I sjätte matchen i Parma. Ja. Gunnarsson, Davidsson tar pucken. Mårtensson som ska styra och ställa mycket av. Nu är det bra HV också, att man blir inte för kaxig och för störst när man har klarat av, låt säga 20-25 sekunder i 4-5, får ner pucken djupt i Linköpings zon. Då åker man och byter allihop. Man försöker komma ut med nytt fräscht folk hela tiden. Man kanske får in 3-4 olika uppsättningar med boxplay-spelare. Mycket, mycket viktigt det där. Det handlar sig ibland lätt att bli kvar ute på isen och tycka att det här var ju lätt, jag är inte trött nu. Nej, inte nu, men kanske en minut att det blir det när du har fått vara egen zon hela tiden. Loma fick den nu zon. Mårtensson tar in den. Håkansson försöker understöd. Går det innanför. Sparkas den ner av Gunnarsson. Och så är det en ny utvisning. Håkansson hålls i. Ska de ge bort pucken? Ja, komma till avslut måste de göra i alla fall. Gunnarsson skjuter och då blir det spel 5-3. I 1-11. Ja, det är viktigt för det är inget att snacka om heller. Lomas arm åker ut där och fångar upp Håkansson. 1-11 i spel 5-3. Ja, just det. Ja, det är inget att diskutera. Det är sån där dans som man kan dansa till den här sången. Hambo? Ja. Inte för den sången, vi ballar om den. Ja, jag vet det väl. Jag tänkte jag säger inget till dig, för då är det ingen korn, tänkte jag. Vad sa vi nu? Det var Loma. Vi ska notera utvisningen på efter 5.55 och 1.11 då i spel 5-3 för LHC som ligger under 1-0 och vinner dessutom tekningen. Det är Gymland 44 till Mårtensson. Gymland har ju Weinhandel där. Gymland skjuter! Och så Stefan Liv, han är där före. Ja, han läser det spelet utmärkt. Mycket bra. Frisikt. Håkansson hinner inte över där. Han går följer pucken. Men hinner tyvärr inte över oavsett med Linköpings ögonsätt. Och skymma Liv. Det har gått om tid. Över en minut på spel 5-3. 1-1 för att vara exakt. Teckning igen till vänster om Stefan Liv. Än så länge håller nollan i den här matchen. Då stannar jag hjälpa till att få fart på spelet när han åker ut och stoppar pucken för Mattias Weinhandel. Weinhandel får över pucken till Kim Ståhl. Ståhl är ju någonting helt... med Fernholm helt klart, för att han brukar spela den här spelformen istället för Ljungland. Weinhandel, Ljungland. Weinhandel, pucken blir kvar i
i zon. Jonas Gymland som är redan spelar ner den till Tony Mårtensson. Vi tittar på klockan, det är 25 sekunder kvar i spel 5-3. Mårtensson, Gymland, Feinhander direkt skjuter, men han missar målet grovt. Han kommer lite långt ut där, men Davidsson gör ett jättebra jobb med sin klubba och tar bort den här passningen i första läget när han står ganska nära målet och kan skjuta mot bättre vinkel. Titta här, pucken studsar på Gymland till Davidsson. Så försökte han använda Linköpingsbacken som screen. Och så åker ju Davidsson åt sidan. Åker och byter. Det är spel 5-4 nu. Mikael Håkansson. Tim Ståhl är där. Ingen av dem kommer åt pucken. Det är Weinhandel här istället. Gymland fortfarande inne på banan. Weinhandel chansar och skickar den på mål. Men det har gått om vita spelare där. Så har han lite tur. Och får den åter innan den passerar ut i mittzon. Mårtensson fint gjort till Kim Ståhl som fintar att gå till höger men går till vänster. Weinhandel, Gymland. Mårtensson. Ja, han måste bli snabbare. Weinhandel skjuter direkt. Stefan Lind hinner med. Igen. Mycket bra utav Lind. Men Gymland måste våga skjuta direkt skottet när han får passningen från Weinhandel. Mårtensson, det är bara 5 sekunder kvar på utvisningen. Här kommer Linköping genom Weinhandel. Han får inte upp pucken. Liv blockerar. Och hela HV-klacken jublar naturligtvis när de konstaterar att det är bara 1 sekund kvar i numerärt underläge. 1-11 först i spel. 3-5 klarade HV. Sen byggde de på med att klara 4-5 spelet. Här ser ni Stefan Livs arbete. Något som han har arbetat med denna afton. Det är imponerande. Bra att stoppa puckarna, men mer imponerande kanske i speluppfattningen av den lägen att han är med på direktskotterna och är över i hela kroppen bakom pucken hela tiden. Det är inte en lyckosam räddning med klubbhandel eller med klubbspetsen eller någonting sånt där, utan han är där med hela kroppen och läser spelet mycket bra innan. Vissa målvakter har spelat. Ja, det var jäkligt. Ja, Stefan Lee var ju, hade ju en sån fantastisk finalserie. Vi hörde ju Tommy prata lite om det inledningsvis i 2004 när han höll 4-0 i finalen mot Färjestad. Mattias Karlsson. Fransson. Vänder om. Spelat en hel del den här säsongen. Han haft lite tyngre siffromässigt i slutspelet. Har varit inne på 8 mål bakåt i spel lika manskap på banan. Per Lidin skjuter, Meli Kjaer tar undan honom. Stanja har pucken. 8.44 står matchhuvudet på. Då har Per Lidin, han är rätt gallfeber på dem där också. Per Lidin och Johan Fransson har haft en hel del duster under den här finalserien. Här är första bytet. Det är mycket, mycket känslor mellan norrbottningarna. Och för detta lagkamraterna i Luleå. Här kommer skott av Lance Ward som är med och spelar nu igen. Han har suttit av sitt långa straff. Kan sitta lite extra i båset också. Ser han till att pucken blir kvar men bara temporärt i Linköpingszon. Ville vara Halakti. Blomdahl är med på isen igen. Blomdahl är med. Kul att se. Blomdahl kanske kan göra mål också. Kommer inte riktigt åt en passning från Halakti som har fått mer speltid nu när Thomas Sorovi är knäskadad och borta för resten av säsongen. Här har vi Patrik Blomdahl. Nyckelbenet hade han lite problem med, men det är uppenbarligen inte sönder, för han har inte kunnat spela. Vi får se vad han gör. Han går för om han kliver av eller om han han sätter sig längst ut på bänken, Patrik Blomdahl. Då får vi se om vi får se något mer utav honom i den här matchen. Ledin. Melin provar skott, högerskytt som han är, inte alls dumt. Han gör han alldeles rätt, ibland har han inte ens hållat pucken för länge, men han borde ut inte det här skottet mycket, mycket mer än han gör, tycker jag. Ja,
duktig ansvarsspelare. Det är vid ringside. Det är vid grisen. Och det är nu en halv match ifrån att vinna den pokalen för tredje gången i klubbens historia. Vi ser med Thomas Johansson, man hör oss där nere. Är det någon som tar tag i det där nere i båset i Linköping? Är det någon som är förbannad eller vill mycket? Eller är det lika dött som sist i Jönköping? Ja, det är lika dött som sist. Eller känns som matchen har gått ner helt och hållet. Jag har tappat all intensitet och mycket tror jag beror på det här lite tjurackarspelet med vilka kedjor som ska spela mot varandra. Man står och tittar mellan båsen och lite sådana saker. Så att det är väl lite det som speglar matchbilden just nu. Okej, så ser vi på någon fart i den här perioden. Zachrisson. Tog Ledin. Stål. Som försöker i den här kedjan som har varit bäst i Linköping. Men får de möta här Dinas. Lina och blir fast i egen zon åtminstone så här långt. Byter HV, men det gör det även LHC. Kubiken försöker, Klanke försöker få igång HV, förlåt Linköping. Även HV-Klanke hjälper ju till, men de är inte lika röststarka här som naturliga skäl. Niklas Persson får fram mot Mattias Karlsson, istället blir det Länsvård. Vi spelar över den till Daniel Grillfors. I mitten finns Johan Lindström. Andreas Jämtin ställer sig skottklar där. Han skickar också pucken mot mål, men det går inte hela vägen fram. Den hamnar hos Niklas Persson. Bra spelat av Karlsson. Och här är Envall! Och här stoppas han! Det är straff! Ja, det är klart det är straff. Det måste vara straff. Måste vara straff. Han är igenom så att... Bara när han luftar Rönnberg så bör det vara straff i det läget. Han har inte visat tecken. Hög klubba eller hakning. Vilket som, men man kan välja vad han vill. High stick, 2 minuter. High stick, 2 minuter. Nej, ingen straff. Nej, jag tyckte jag såg att han gjorde inget tecken. Därför blev så... Nej, men jag tycker han är före båda HV-spelarna här hemma. Så att det här känns det väl som att... Mm. Ja, det är utvisning på Jämtin för... Ja, ni hörde själva high stick. Publiken med buar, de vill ha en straff naturligtvis. Varför döms det straff så sällan, Kalle Isocke? Ja, men jag tycker de var rätt ganska givmilda år ändå, men nej, jag vet inte, det kanske döms lite för sällan. Det är häftigt, det är ju ja, det är klart det är häftigt. Underhållande. Jag trodde att kriteriet var att om du var förbi motståndarna och har en målchans så är det straff alltså. Men i det här läget tycker jag inte det var en diskussion om det. Ja, det är det. Pratar med våra kompisar i domarkåren. Davidsson. Det är omärkligen kanske straffslag de behöver. Linköping för powerplay. Det har inte varit så där bra. Weinhandel. Åkerman. Får den inte så långt ner och så djupt in som han kan i det som han önskar i zonen. Här kommer Weinhandel. Ja, det är mål! Det är mål! Han måste ringa. Han visar tecknet. Vi noterar också att Håkansson inte är inne på banan utan Weinhandel och Mårtensson var inne i det här bytet utan Mikael Håkansson. Det var Zachrisson som fyllde på i den kedjan. Mm. Patrik. Jag tycker man gör rätt här i Linköping på något sätt. Man, för det första så skjuter man ju i för sig ett bra skott. Det är ju konstig vinkel och allting. Men sen höjer man klubben och signalerar på mål direkt Kalle. Också. Två bortglömda senast. Ja, den är omöjlig. Det är god att se. Det är god att se. Men det går inte att se när det gäller. Nej. Det är som senast. Då måste ju se pucken. Annars kan de inte döma mål. Nej då. Nej. Skridskon kommer i vägen nu. Men på något sätt, man gör det ju väldigt svårt för domarna i det här läget i Linköping. Man höjer armarna och signalerar för mål i Linköping. Jönmark ser glad ut i alla fall. För friskning där ute i båset, i sekretariatet. Kontaktomsluten har inte varit på Linköpings sida de senaste matcherna. Jag tycker att de har blivit lite förfördelade.
men det har ju inte varit mål. Vi har ju sett klart och tydligt att den pucken har ju inte varit över linjen, eller den var över linjen, men då hade den varit blockerad en gång förra matchen. Så att, måste nog säga att domsluten som har fallit har varit rätt, även om det varit ofördelaktigt för Linköping givetvis. Och de spinner förstås på det. Ja, det är klart de gör. Det börjar vågen gå runt här i Cueta Center, men den får inte något riktigt fäste. Vi ser, det är lite halvhjärtat. Just nu är man mest intresserad av hur det hela ligger till med pucken, om den var över linjen eller ej. Det undrar Noril Kenta Johansson också, som jagar sitt första guld som tränare. Han har ju mästerskap som spelare. Inget mål går out av Ulf Rönnmark. Det är fortfarande 1-0 till HB71. Med 1:30 kvar på Andreas Jentins utvisning. De har gjort något, ett byte här i femman. Jag vet inte riktigt om det står sig eller om det bara är en tillfällighet. Zachrisson som spelar center här i... Ja, han var inne alldeles nyss då när Weinhand sköt här skottet, ja. Som tidigare granskades. Det är så att han har... Försöka få fart på första kedjan genom att ta in formstark i Zachrisson, ser vi att Härnholm in och spelar. Weinhandel till Fernholm. Mårtensson. Fernholm. Så lägger han emot mål. Skott för styrning. Jag hoppas att han skulle döma fram också. Inför mål har vi sagt. Och Håkan sexarna. Mårtensson får inte igenom skottet. Harry Gunnarsson. Zachrisson. Bra spelat till Fernholm som väljer att hålla i pucken. Går förbi Waterline ner bakom kassen. Söker någon att spela, så hamnar han lite snett. Samtidigt som vi spelar i målgården och Frönmark har upptäckt det. Och då blir det teckning i neutral zon. Frågan är hur Gunnarsson kommer in i målgården. Blir Petrasek knuffad in honom? Eller, ja, ja, in, är det Loma är det som knuffar in honom Petrasek. Jag menar, det är ju inte mycket. Vad ska han ta vägen? 36 sekunder kvar på en fin utvisning. 8 minuter utav den andra perioden. HV leder 1-0 där just nu, svenska mästare. Finstål. Karlsson får inte tag i pucken. Det är inte många... Det är långa sekvenser utan avblåsning i spelet. 22 sekunder. 5-4 spel för LHC återstår. Niklas Persson är inne. Tillsammans med Mattias Karlsson och Kim Ståhl. Så det är en förändring. Han har börjat vaska om i formationerna. Ja, vi får se. Det är ju powerplay här också. Så att, Sen blir vi på fortsättningen också. Ja, precis. Stål arbetar mot Andreas Falk. Det är bra gjort av Falk och Åkerman som kom till HV inför förra säsongen från Skellefteå. Hur är när du vaskar om med någon femma, då kanske du måste ta bort någon som funkar, va? Det är det som är luriga. Niklas Persson funkar alldeles utmärkt idag. Han håller han pucken och tycker tret för HV-spelarna. Den går till Jumland. Då skickar det mot man i snärvigt av Jumland. Det kan bli kontriktläge med Jämtin. Har inte riktigt farten uppe för att kunna åka ifrån LHC-spelarna. Man gör det bra i Jämtin. Han lägger en studspuck alltså, istället för att dra vägen höjda hela vägen. Så låter han en studsa en gång. Lundahl försöker sig också på luring där. Ledin. Man vet ju att Stania är lite osäker på de här studsande puckarna, så det är naturligtvis någonting som HV71 har talat om. Ser de där irriterade på varandra? Ja, det är en speciell relation de har. Fransson och Ledin. Ledin från Luleå. Fransson är från Kalix.
Joakim Eriksson i fickan mot John Herdina. Utav den här ligans bästa pekare mot varandra. Det är Herdina som får pucken till en lagkamrat, Björn Melin. Och så får Blomdahl sig upp. Han är arg, han står och hugger och har sig. Kommer undan utan repressalier den här gången. Majewski dunkar in pucken. Lillevar Halakti försöker. Åker förbi pucken. Ledin för Grillfors. Majewski tacklas av Melin. Och så pucken för brant för Ledin. Och det blir en icing-avblåsning med exakt 6 minuter kvar utav den andra perioden. Vad tänker du just nu, Karl? Angående matchen. Jag försöker titta här om de ändrar någonting i kedjorna, men det är, jag tror bara det var på powerplay förut att man vaskar om lite grann. Än så länge så ser det ut som man kör med samma manskap i alla fall. Jag ser Håkansson har inte spelat på ett antal byten. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med honom, men ser man kommer in igen här. Skott kommer från Gunnarsson. Den här under matchen kan man ju säga det att det finns egentligen bara ett läge för Linköping nu. Det är att få ner pucken djupt. Skicka ner den i zon som de gjorde det här bytet. Gå ner och jobba. Försöka återta den och skapa lite. För att spela in sig i zon, det har de inte lyckats med på hela tiden. Fernholm, det är de tillbaka i sina gamla, i sina tidigare miljöer. Vi ser Ståhl, Eriksson, Zachrisson tillsammans. Och så får sig Zachrisson ett slag. Han får ett slag. Publiken ser det. Det är Herdina som hugger till lite grann. Men ingen utav domarna uppfattar situationen. Gunnarsson har tre stycken HV-spelare emot sig. Lite oordning här i samband med det som skedde. Linköpingsspelarna försöker nu sätta press på Ulf Rönnmark. Som väljer sig att hålla, sig långt borta från LHC-båset. Lite lurigt här, publiken börjar kasta in pengar på isen också. Så att, ja, Botilainen. Niklas Persson. Som trampar på det här. Det ligger en peng där mellan teckningscirklarna. Och så smäller det rent där i Gymland. Som får omkull Törnberg och det gillar publiken. Långt kok utan avlåsning. Mattias Karlsson stöter ner pucken i anfallszon. Tony Mårtensson försöker. Mikael Håkansson in och tar över puckförandet. Mikael Håkansson väljer att lämna över den till Fransson. Och det är bara hej, den går i överliggaren. Den går i överliggaren. Johansson får genast Melichar över sig. Mikael Håkansson trycker sig fram längs vänsterkanten. Davidsson står på knä. Och Linköping försöker och försöker och försöker att kriga. Sen då börjar om i mittzon. Publiken är med på noterna nu. Weinhandel. Håkansson i mitten. Weinhandel åker runt. Spelar Melichar som inte får till skottet. Och Lidtare! Nej, ingen mål! Titta på Rönnmark, titta på domaren. Han gör varsin samtidigt som Linköpingsspelarna kramas. Inget mål. Stefan Liv, en ny formidabel räddning. Jag tror det var bra det här. Det var, han tog det här på rätt sätt när Zachrisson fick den här smällen, Linköping. Man tände till precis hela laget. Och det är så, det är någonting som behöver ske alltså, vare sig du tar emot en smäll, det är ut en smäll, någon som ställer sig upp och slår en klubba i sargen, eller någonting måste ske för att ändra matchbilden. Titta, titta! Han klarar det, Stefan! Nu är hela Linköping inne på isen, ja, ska diskutera det här. De är arga för allt möjligt nu. Det är det! Det är mål! Det är mål ju! Det är mål! Det är mål! Kan inte ringa, han måste ringa nu Rönnmark. Jag vet inte, jag är en assisterande domare. Han kan ju ringa för att kolla om pucken över mål. Det är en sån ringen. En av tre sakerna. Han måste ringa. Han orkar liksom inte hålla pucken, Stefan Lind. Frågan om det är blåst innan. Ja, det var just det. Får vi höra en signal också. Nummer 24, HV71. Fem plus game speeding. Ja, ni hörde själva. Herdina speeding på Zachrisson då. Det såg de tydligen. Ja, linjemännen då. Ulriksson tror jag såg den situationen.
springer inte tydligen för målet här, utan det är spiringen de står och diskuterar. Ja, det är uppenbart. Så. Men när vi gör de då? Drar de tillbaka stockan där den spiringen var då? Nej, det har inte varit någon avblåsning sedan dess. Publiken är upprörd här nu, kastar saker i bort. Ser den igen. Titta framför mål här nu. Där. Här Dina på Zachrisson. Publiken är upprörd, kastar in saker nu. Jag har varit på en sån match senare den här veckan där jag kastat in saker. Jag vet inte hur det är här, men NHL är det så att där ringer man ner till sekretariatet om det är någonting med målet. Det kommer stå in och det kan bli avspålning nu. Vi tittar igen. Stefan Liv har pucken, men det frågar om signalen har kommit eller ej. Och sen är ju Elos i klubba där, trycker till och hjälper till också. Det är 3 minuter och 59 sekunder kvar på den andra perioden. Det är 5 minuters numerärt överläge för Linköping som väntar. Ja, ni ser själva vad Linköpingspubliken tycker och vad de känner. Och där står han, Johan Karlsson, och funderar. Jag vet inte riktigt, men jag kan tänka mig att det är så att domaren Rönnmark har sett att pucken var blockerad, blåste som inte någon hörde här. Och sen kommer Håkansson och trycker in pucken. Och därför så är han stensäker på sin sak och bryr sig inte ens om att ringa upp. Nej, han förklarar också tydligt och med pondus för de Linköpingsspelare som åker fram för att höra hur han såg på situationen. Det vill kapten Davidsson också snacka lite grann, hör liksom till. Här ringer han hem till sina kompisar som tittar på TV:n och så blir han arg. Han har fått samma repriser som ni har fått, och har man sympatierna sådana som han har så du vet att se ut på det där sättet. Nu gäller det återigen för Linköping i det här läget att inte tappa fokus och glömma detta nu, för det ändras inte. Det står fortfarande 0-1. Men nu har man 5 minuter powerplay. Men det var det, tror jag, mycket problemet var förra matchen, att man funderade över de här två målen eller två situationerna som de tyckte skulle vara ett mål. Och så glömde man av att spela. Zachrisson! En gång, två gånger, tre gånger utanför pucken. Weinhander målet ur sitt läge. Och det har gått 5 sekunder. Men jag tror att han kan sluta bua nu publiken, för att det var bra att han blåste av för dem, även om det förbannade, han tyckte han blåste för tidigt. Men Lynch, eller HV, hade skickat ner pucken långt till deras zon och gått med i tid på klockan. Det tänker inte publiken. Nej, på. Nu ska de sätta press på domaren bara. Stefan Liv, 100% så här långt. Kommer pengar in på isen fortfarande. Ja, det blir omspolning. Det gör spolning. Och så kommer vi köra tredje perioden 20 plus på den som är kvar här. 24 minuter, 23 minuter och 54 sekunder kommer den tredje perioden att vara. Och det är upprört och irriterat och heta känslor på sina håll i Cloetta Center. Ulf Rönnmark i fokus. Domarna brukar ju vara det i heta slutspelsmatcher. Tänk vad skönt han har varit, två med röda ränder på armarna nu. Där. Han skulle gärna vilja ha en polare som hade röda ränder också. Förmodligen. Ja, vi är beredda. Ja, är ni beredda? Jag tyckte jag hörde någonting, Tommy. Ja, vi är beredda. Tack för så länge. Vi är snart tillbaka. Ja, vi ska spela i den här matchen.
Mårtensson, Fernholm, Zachrisson, Gunnarsson, Weinhandel inne för Linköping. Det är alltså nästan 5 minuter i powerplay som återstår. Här kommer Zachrisson med fart. Tony Mårtensson är där borta. Passning snett bakåt. Gunnarsson är inte riktigt alert, men bottenlinen kan ta bort pucken. Mårtensson. Fernholm. Zachrisson jagar, gör det bra. Gunnarsson. Försöker peta den till Weinhand. Går åt andra hållet. Ska till Mårtensson. Och det är den pucken tar Davidsson ut ur egen zon. Davidsson får pucken på sig igen. Kämpar Mårtensson. Gunnarsson har ingen fart. Den får ändå med sig pucken. Gunnarsson, men skottet kommer aldrig. Så faller han. En snabb spelvändning. Det är Falk. Det är Davidsson. Och det är framförallt Åkerman som skjuter. Men så kommer en signal. Det är Weinhandel som jagar Weinhandel Zachrisson som jagar livet ur både Loma och Åkerman här. Då är jag på Åkerman för att han sköt efter avblåsning också. Först den här möjligheten för Gunnarsson. Det kan i så fall slashing eller hakning i första läget. Just när han trillar där tycker jag inte det är någonting, för att då har han redan skjutit och står lite felbalanserad, och så kommer Falk och gör en liten touch i ryggen eller i sidan där. Så att just där tycker jag inte det är mycket att diskutera. Det har gått en tid för LHC. 3.57 återstår. 5-4 Jumland. Landar hos Niklas Persson. Som sagt, var ser väldigt pigg ut idag. Niklas Persson. Jumland. Har pucken hos Karlsson. Stål. Niklas Persson igen. Håller i den. För att strukturera upp det här. 5-4 spelet. Stål. Persson. Karlsson försöker hitta position framför kassen. Fransson cirklar runt också för att få bra skottläge. Kim Stål. Spelar Jumland. Skott kommer. Bra handelsskott Jumland. Det var inte långt skott här. Han har gått om tid kvar i spel. 5-4 för Linköping. Tony Mårtensson fastnar på bottylinen. Jumland istället. Tar sig över röd och så spelar han ner pucken. Gunnarsson. Då går den till Weinhandel. Petrasek försöker ta bort pucken. Fernholm. Weinhandel. Mattias Weinhandel. Här har vi puck som går rakt igenom zon till Weinhandel. Skickad dit utav Mårtensson. Det är mindre bra spel nu av LSC. Så får vi Mikael Håkansson se upp så han inte blir utvisad. Ja, men han har släppt ett par sådana åt andra hållet. Domaren är så att det finns ingen anledning att ta Håkansson heller. Jag tycker detta är ett litet bevis på att vi behöver 4 domare på isen varje match. Det som händer nu har hänt de här senaste matcherna. Jag tycker de som tvivlar på detta kan ju bara titta på de här matcherna, så är saken glasklar. Den är inte långt borta den. Nej, den är nära. Som vinner teckning klockrent. Persson känns som det mest troliga att göra mål för LHC. Stål till Niklas Persson. Stål igen. Niklas Persson alltså kan inte Jumland hålla den kvar i anfallszon. Det är nu bara 2 minuter kvar på 5-4 spelet. Det som en gång var 5 minuter. Så blir det en signal också, de 50 sekunder knappt, så blir det en signal och så börjar den tredje perioden på riktigt. Det här är ju fortfarande den andra perioden vi spelar nu. Fransson. Tim Eriksson jagar efter. Niklas Persson. Tim Eriksson. Davidsson är där, får inte riktigt grepp på pucken. Niklas Persson. Fransson. Spelar till Fernholm. Fransson. Skott.
Det verkar som om HV ska kunna fixa det här nu. Så måste Linköping byta. Weinhandel. Mårtensson kommer tillbaka till Weinhandel. Fernon mål! Det är Fernon! 19.58! Två sekunder kvar på den andra perioden. Då kvitterar Daniel Fernon. Stefan Livs nolla är spräckt. Bra gjort. Mycket bakåt av Fernholm och går ner så djupt i solen också där. Man ser att Wood går ut för att sänka Mårtensson. Kommer på efterkälken och dyker Fernholm ner. Man ser att man har tappat en person framför målen. Det är nackdelen med ibland när man ska gå ut och köra över en kille i 4-5 spel. Då är man redan en kort. Då kan det vara bra och kanske inte leta efter de där stora, stora tacklingarna hela tiden långt ut vid sargen. För kommer man lite sent så händer det precis det som händer nu. Slutspelets bäste i plus minus Daniel Fernholm ordnar 1-1. Man har fortfarande en minut kvar i powerplay också. Ja. Dessutom. Fernholms tredje mål i detta slutspel. Ni som är intresserade av det, Daniel! Fernholm! Tidigare ju i Djurgården, men han har varit över i Nordamerika utan att få fäste riktigt. Vi tar och tittar på målet som Fernholm gjorde, alltså 19.58, period nummer 2. Det är Weinhandel, in vid den första stolpen. Där kommer Fernholm från sin backposition och så stöter han den från nära håll förbi Stefan Liv. Och så här såg det ut på ståplatsläktaren. Som sagt, det är fortfarande tid kvar, 1-1. Det är jobbigt för de ska behöva göra 3 innan de får godkänt 1 varje gång bara. Var från förra matchen också. Vi har publiken. Och vi har ju sett den här serien svänga förut, så varför inte en gång till? Hemmaplan har ju varit bra för de här lagen i detta slutspel. Men har de förlorat ett par hemmamatcher i finalserien. HV vann ju senast de var här. John Herdin avgjorde alltså på sadden. 47 sekunder in på den fjärde perioden. Och vi såg nu Linköping vinna match 2 nere i Jönköping. Mikko Lohman. Mårtensson tappar den. Johan Davidsson. Alltså den tredje perioden vi spelar nu. Det är numerärt underläge för HV. Därför spelar de rum på det där sättet. Gunnarsson. Mattias Weinhandel som assisterade till Färnholmsätet. Ny poäng av. Det är också lite på någon medgång. De här spelarna som gör mer målgörare, de kommer ofta klumpvis också, så varför inte kanske se Weinhandel slå på upp. På 3 poäng i tredje period här. Kaupila som får klart för sig att Rönnmark är borta i talar med med HV-ledarna. Falk som har varit bra i numerärt underläge. Lyckosam. Får vi av statistiken där. Kaupila tittar. Åh, så slarvar Kaupila. Tänk om han hade varit kyligare en sekund till. Ja, hade Falk varit fri. Weinhandel. Fransson. Zachrisson. Vårt
Mårtensson håller undan en klubba med armen. Fransson kan bli Kaupila, så går den förbi Mårtenssons klubba. Bra gjort av Mårtensson, start och stopp i det läget. Det är så lätt att ta en sväng, lång sväng. Där stannar han. På det sättet håller han kvar pucken i zon. Och titta här, skottet går inte igenom. Det är Lance Ward som har pucken någonstans i sin utrustning. Dessutom så har Rönnmark hittat en cross-checking-utvisning. Han gjorde det så bra, Zachrisson. Han höll ju i den. Varför fortsatte han inte hålla i den där, så Ward hade glidit förbi honom? Istället sköt han rätt in i magen på honom. Jari Kaupila ut för cross-checking. Titta här, han håller i den. Ja, det ser man inte det. Men han håller i den någon liten sekund där. Jari Kaupila så stressar iväg det hela. Falk hade varit alltså i perfekt position för att göra inte ett mål genom det här underläggande. På volley håller han kvar, backhand volley. Poistola. Utan det här blev det alltså för Linköping. Mente fick göra mål i powerplay. Det tredje blott i denna finalserie. Här kommer Gymland, men det är proppen nu. Det är catch-up-effekten för Linköping. Jag hoppas att du inte ska det. Det ser inte ut så dock. Poistola som tog den här pucken ordentligt, 21 nivå. Majewski lägger ner den, Mattias Karlsson. Så går den klubba sönder. Det är Poistola som spelar utan klubba. Ja, det är Poistolas klubba. Martin Berlin lämnar över sin. Det är spel 5 och 4,5 får vi säga. Här kommer passningen, så är det inte riktigt alerta mot den gymnan. Stål gör allt, kör så att valfartygen håller för att hålla kvar pucken, men lyckas inte. Niklas Persson tappar en puck förbi sig. Det blir ingen skuld. Det håller inte till vanligheterna i den här matchen. 50 sekunder kvar på Kaupilas utvisning. När Linköping samlar kraft igen för en ny framstöt. Mårtensson till Zachrisson. Mainhandel på andra sidan. Zachrisson arbetar fint, men det är HV som får bort pucken. Det är Per Ledin som spelar ner den i LHC-zon. Ett par killar på språng varje byte här i HV nu, så att är man vaken som HV-back eller ytterforward så kan man hitta en kille i mitten när pucken blir lös. Det gäller för Linköping att passa upp där så man spelar alldeles för brett med backarna. Det är bara sagt, så tittar man Färnål! Så missar han målet grovt. Oj, så grovt han missar målet. Thomas vill prata om HVs boxplay, men jag förstått hela det. Ja, man sliter ju väldigt, väldigt hårt på vissa spelare i boxplay. Nu har man haft 7 minuter här snart i boxplay. Jag är väl lite så där skeptisk till hur mycket Johan Davidsson, precis som Kalle var inne på tidigare, hur mycket boxplay han egentligen spelar. Det talar ju kanske lite för Linköping lite längre fram i matchen, att just de här Waterlinen Davidsson är oerhört trötta och slitna som Linköping kanske kan utnyttja. Det är i tiden. Det är Davidsson, Åkerman, Poistola, Waterlinen som spelar mest, Mårtensson på femte plats. Och det optimala där är att han ska kanske bara ha 2 minuter till under en hel match. 60 minuter då, man inte räknar med övertid och så vidare. Men ligga på 25 minuter är lite för tufft för en forward. Man har gjort ett antal gånger här. Då har man en liten nackdel i boxplayspelet i HV här, att Verdina inte är med längre. Så att man tappar en kille där som är oerhört duktig på det. Så att lämna matchen här, Verdina. För en spearing på Patrik Zachrisson. Melichar till Fransson. Kaupila in och försöker göra det svårt för LHC-backarna. Rönnmark. Melichar. Poistola jagar. Wash out. Ingen bra signal. Mycket kvar på linjemannen som inte blåser det här så här. Ta bort den. Det är ett flyt i spelet. Åkerman. Per Ledin. I mitten tack. Ledin provar själv och det är inte alls dumt. Stanja har pucken. Och det kommer en blockeringssignal. Och herrarna i studion har tagit fram de här spelarna. Stefan Liv, målvakten i HV71, nummer 1, så har vi 23 i Linköping,
Niklas Persson och hembacken i Linköping, Daniel Fernholm. Det är 099-31-501-502-503. Vem rätt för Lee, 502 för Persson, 503 för Fernholm. Och du kan vinna NHL-biljetter. Resa och det här i Stockholm tillsammans med invigning eller premiären av NHL nästa säsong som kommer ske i klubben. Titta på Persson! Mycket bra spelat av Majeski där. Fantastiskt bra. Gyllan. Minuter kvar utav den tredje perioden. Det är 1-1. 1-1 i den sjätte SM-finalmatchen mellan Linköping och HV. HV leder 3-2 i matchen och kan ikväll säkra SM-guldet. Törnberg försöker, det är nära att han lyckas med tunneln, men han fastnar ändå på Gunnarsson. Weinhandel har inte fart tillräckligt för att ha med sig pucken under kontroll in i anfallszon. Davidsson i mitten, kommer Voutilainen, får det lite bakom sig. Voutilainen om kull, inte i närheten ens om att Rönnmark ska blåsa för utvisning. Visade han tydligt kroppsspråk på domaren. Pass i Poistola, stöter den lite nätt vidare. Melichar först på den, så det är Törnberg. Martin Törnberg åker runt, spelar snett bakåt. Där ligger pucken, ledig för ett ögonblick. Då har Rönnmark hittat en haklingsutvisning. Ja, det är Zachrisson som åker ut på ett, ja, det är numerärt överläge för HV71. De är ju vassa i matchen. Lite vågar han sig chansat av Linköpings backar i det här läget och kliva fram på blå linjen på Östella, skickar ner pucken och då kommer man in med hela laget helt plötsligt och Törnberg får spela forward mot en forward som är Zachrisson i det här läget, bara för att man har stött upp med en back så långt i banan. Därför blir det den här utvisningen. Så att det är egentligen ingen anledning att chansa här för mycket. Det står 1-1 och det är 15 minuter kvar. Titta här, titta här. Ja, det har Stefan Liv kontroll på. Väl, ja, det är inte helt 100% säkert. Och Poistola vänder åt rätt håll sett med HV-ögon. Lyckas skaka av sig hemma. Nummer 1 är väl ganska på HV71. Mikko Loma, det blir alltså på honom. Han lämnade LHC för HV. Titta, Ledin drar som kull. Är det där straff då? Ja, det är förbi. Inte felsutvisning blir det, men han är förbi. Jag förstår inte att det ska vara så. Det är svårt att blåsa straff. Nu gick det för Stanny här då. Han verkar ha svårt att ta sig upp. Ja, han är uppe nu. Ingen större fara, han skakar loss. Samtidigt som 5-3 Majewski, landsmannen, åker ut och sätter sig i utvisningsbåsen. Ja, Linköping, nu gäller det. Vilka sätter du in och offrar sig? Täcker skott. Evelin Karlsson, Linköpingsledarna, har skickat in en ball. Gynland och Melichar. Voutilainen. Åkerman. Loma. Davidsson, Ledin framför buren. Davidsson. Loma. Ja, det går ut i Nilsson. Och publiken jublar som om det vore mål nästan. Voutilainen. Åkerman. Voutilainen, Åkerman. Loma finns där. Loma tar emot. Loma skjuter ett handledsskott som inte når igenom, utan den går via Ellosens spelare ut i mittzon igen. Voutilainen. Ledin åker in framför kassen. Var det kvar? Det är lång tid kvar i spel, 5-3. Åkerman. Loma. Voutilainen smyger där borta vid Stanias högra stolpe. Åkerman. Han byter platser. Skott kommer. Mikko Loma. Se till att den inte går ut i mitt som den här gången. Voutilainen. Per Ledin står mellan teckningscirkarna. Mikko Loma. Johan Åkerman tar här per. Och skjuter där. Vill du passa till Davidsson? Här skjuter Åkerman. Och Stanja tittar oroligt bakom sig. Linköping för bort pucken. Och det är bara 15 sekunder nu i spel. 3-5 för Linköping kvar. Ledin. Bort Gunnarsson. Ja, men det är bra gjort i Linköping. Står kallt kvar. Det
Sen måste jag säga, det är rätt så bra. Man kommer till hyfsat avslut i HV också, va? Man lägger upp den bra för direktskott. Stanja gör sitt jobb, man ska ta den där. Och säger Gentil en liten tackling, men ingen större fara. Han vinkar på pucken, vill ha pucken. Och snart har Linköping grejat det här. Det måste ju vara en enorm kick för självförtroendet i LHC. Det gäller att de står emot hela vägen bara. För det är inte över nu. Sviten av det här 5-3-spelet så får HV ytterligare en skottmöjlighet till Petra Säck. Fantastiskt bra. Mattias Karlsson, nummer 22, som åker rakt ut där mot Petra Säck som skjuter. Eller Poistela, Petra Säck eller kanske. Som, han åker ut och tar sikte mot hans klubba där. Titta på Karlsson. Åker ut till och med, fäller ut foten lite för att blockera det där skottet. Oj, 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 säger Kent Johansson. Gyvland. Karlsson. Titta, Karlsson skjuter, står fast i vänster. Han var... Han var ganska självisk där, Karlsson, men det är inte över en ny. Utskott kommer, Stefan Lidby på och tycker han. Han är utanför målgården. Så att det ska inte vara någon utvisning, det är en snabb kamerad. Lite på och blir den. Ja, men han är utanför målgården, så att det, han kan inte gå upp i rök. Det är daltande med målvakt i de flesta idrotter, eller hur, Peter Rönnqvist? Då ser man svara på det sättet. Ser vi att domaren också har fått sig en liten smäll. Det är linjeman Fredrik Ulriksson. Bra ställning alltjämt och fattas bara. Fredag kväll i Linköping, SM-final i ishockey. LHC är ju tillsammans med damfotbollslaget. Det stora här. Men det blir inget fel på damfotboll. Har du något emot det? Nej, jag har sagt ett djur. Det är ett djur. Och göra den här läkaren i HV. Här har vi matchens spelare igen. Stefan Liv, Niklas Persson, Daniel Färnholm. Det är herrarna i studien som har valt ut dem. 31-501 för Liv, 502 och för Persson och 503 för Färnholm. Vi kan vinna biljetter till NHL-premiären i Globen. Två mål har vi haft, ett för vardera laget, och det började bäst för HV. Vi ska inte titta på det just nu tydligen. Men David Petrasek gjorde 0-1 i powerplay redan efter 1.38 och sedan kvitterat genom Daniel Färnholm 19.58 period 2. Det är Persson som spelar ner pucken. Törnberg. Det är David som spelar den bakom ryggen mellan sina egna ben till Båtelainen. Lyckas inte, båda lagen passar på att bryta. Melichard tar sig över röd och så siktar han in sig på Tony Mårtensson. Mårtensson i kampen Loma. Men Loma reder ut det hela. Bedin, åkduell. Melichard. Det har gjort av Melichard. Fransson går den vidare till Weinhandel. Mikko Loma över röd, pumpar in pucken igen. Här Ledin får sig en liten tackling i ryggen av Melichard. Så får han ändå, trots att han är i balans, nästan över pucken till Björn Melin. Björn Melin här
i kamp med Weinhandel. Bra gjort av Melin som vänder upp och spelar bra direkt skott. Är det mer in i Jantini så arg när han inte får till skottet och dunkar klubban i isen. Men det var ingen fel på klubban, det var inte av utan det var Jantini som kom fel till pucken helt enkelt. Nästan den första riktigt bra passning vi såg här på ett tag. Det blir gärna så i de här spelsekvenserna. Det gäller väldigt mycket och det blir mer vilja och kamp än förhållandespel. Så det, just nu är det helt förståeligt att det inte är alls många passningar som går rätt faktiskt. Det gäller bara att när du väl slår pucken till någon, att den är tillräckligt hård. Att man kan åka in i den och ta isär en vallas någonting eller så. Gunnarsson. Eriksson. Kim Eriksson, jobbar Kim Eriksson, det var Kim Eriksson fullföljde tacklingen på Grillfors och så har han pucken där och så spelar han inte Kim Eriksson. Jobbar Kim Eriksson tar in pucken framför kassen. Envall vill gärna ha pucken men kommer ur balans. Jublan, titta på Jublan! Mass! Tar sig djupt ner och så vänder han runt och ska försöka med ett skott på fåren. Då är det stängt. Eriksson försöker ställa in snabbt till Envall. Mitten. Men har de här igen. Har de lite kyla? Ja, det är Kaup. Och det är Kaup. Nej, det var Botlein den här gången. Nej, det var Kaup. Var det Kaup igen? Ja, det var. Men det spelar ingen roll vem det är. Det har varit så många här nu att man lägger den här upp i luften. Okej, om du inte hinner titta. Men det är skyldighet till den spelaren i mitten då. Han måste ropa och tala om att han är det. Här kommer Majewski. Går på målet ur Majewski! Och så klarar han Stefan Liv. Ja, stort. Mycket starkt av Liv där och stå emot alltså. Det är ingen liten kille det här i Slovakien, Ivan Majewski. 109 kilo tung. Nästan 2 meter lång. 148 862. 148 862. Så tycker Majewski om situationen. Det är ju sitt första slutspelsmål, har 0 plus 1 i sina 15 matcher. Hoppsan, här kommer ett utskott, ganska behörigt avstånd ändå från Stefan Lis höga stolpe. Inköping genom Niklas Persson. Skott av stål, returen! Mattias Karlsson undrar vad det är frågan om. Jag vet inte riktigt varför han blåser av det heller. Är det spelare i målgården igen? Nej, det är Mattias Karlsson som står. Han står en bra bit utanför. Det är ingen fara där. Det finns ingen anledning att blåsa där egentligen. Jag förstår inte heller. Nej. Bra bit utanför kanske bara ta i. Någon centimeter eller så. Allting är relativt, Kalle. I hockey är 2 centimeter mycket. Jag har vi sett på målen. Små marginaler har du sagt till mig. Centimeter, det är just det. 2 centimeter, det är mycket. Niklas Persson. Lämnar över till Fransson! Så stänger han till sin vänstra stolpe, Stefan. Bra sikt att Fransson är roligt. Alltså, han försöker gå väldigt högt. Det är en glipa där till att börja med. Niklas Persson mot Johan Davidsson. 11.45 står man till på. Karlsson. Persson får nu vara ur balans faktiskt. Mattias Karlsson lämnar över till Kim Ståhl. Kim Ståhl trampar runt på sitt energiska sätt. Lämnar över till Melichar. Niklas Persson skjuter rakt på Petrasek. Petrasek håller fast Persson lite grann, men inte tillräckligt för att det ska bli utvisning. Då försökte Fransson hålla den kvar backen utan att lyckas. Finköping åker på byte, det gör även HV71. Mindre än 8 minuter kvar av den tredje perioden. Just nu är det övertidsläge i Linköping. Kaupila. Jämtin träffar inte pucken utan det blir en icing av blåsning och Thomas Johansson plockar på uppmärksamheten.
Ja, känslan här nerifrån är, precis som ni är inne på också, att det är lite fördel Linköping. Man åker lite mer skridskor, man jobbar lite hårdare. Man visar en lite mer desperat attityd ute på isen. Det enda faran för Linköping är att det kanske inte ska sluta med att man är mål. Det är ju Stefan Liv som storspelare. Fantastisk insats så här långt utav HV-keeper. Men han fick inte hålla nollan. 2 sekunder kvar utav den andra perioden, så gjorde Fernholm 1-1 innan det där tv-läget. Fernholm som håller pucken kvar där, femman i Linköping. Jempin försöker hugga ut pucken och lyckas med det. Lindström på volley framåt Kaupila istället för Divinehandel. Och ett Tony Mårtensson efter pucken. Gunnarsson spelar oerhört med brett med sina backar i Linköping. Jag tycker det ser oroväckande ut om man tittar här. Där kommer HV 3 mot 2 läge, så det är en avvaktande offside. Då måste Kaupila vända om. Det finns jättelägen om de är lite kyliga i HV, alltså, för att det är stort glatt där bort. Tackelsson. Mårtensson, ingen av dem kommer på pucken. Istället blir det Johan Davidsson. Han störs utav Weinhandel, men Davidsson kommer långt ändå och tittar i mitten. Där finns Voutilainen, och det är mål! Det är mål! Det är Jukka Voutilainen, assisterad av Johan Davidsson. Och där kom den där kontringen som du flaggade för. Det har varit så hela perioden. Alltså man ligger på, det finns inte egentligen... Det finns så gott om tid kvar så att man behöver inte ta de där chanserna. Och speciellt inte när du vet vilka som är ute på isen, alltså. Det är... De killarna som kan göra mål, de får man vara extra försiktiga med. Så är det bara. Jukka Voutilainen. 13-23. Framspelad utav Johan Davidsson. Davidsson som har 5+5 nu på de 4 senaste matcherna. Knappt 4 matcher. Och Voutilainen från nära håll. Voutilainens 9:e slutspelsmål. Ja. Nu börjar det naturligtvis bli prekär situationen för LHC. Ja, det är gott om tid. Ja, det är gott om tid. Absolut. Men det börjar bli prekär. Stressat kan det kanske bli. Ja, det kan det mycket väl bli. Loma, Ledin, han får Fransson på sig. De går ner till Rising och så får vi en ny pekning i HV-zon. Och precis som vi talade om, Thomas talade om, och känslan var att LHC hade grepp om det här. Då kommer kontringen. Davidsson som åker igenom och serverar Voutilainen. Där sitter han, klubbdirektören Mike Helder. LHCs klubbdirektör. Där som får inte peka, det blir Kim Ståhl mot Andreas Falk istället. Pucken går till Loma. Han spelar en egen målmur. Niklas Persson tar hand om pucken. Fernholm försöker. Steve ser inte den pucken. Det är den ruten i egen zon. Fernholm. Hit utav Persson som tar sig förbi Törnberg. Och får ut pucken. Lägger ut den genom Åkerman. Så lägger man ut den igen genom Loma, den andra backen. Fernholm. Ja, man gör rätt här. Det är bara ner med pucken i HV-zon, men det gäller att lägga ner den rätt också. Du kan inte bara skicka ner den så att HV får ut den så lätt som de får just nu. Du måste tänka till lite grann också. Jukka Voutilainen har gjort 21 poäng. Han tangerar Espen Knudsens slutspelsrekord. Därmed, här ser ni poängligan i slutspelet den här säsongen.
Mårtensson. Här uppe har vi Wagnander. Åkerman i före. Ja, titta, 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 titta! Det är mål! Det är mål! Det är utjämnat och det är backen Jonas Gyllenhammar som gör 2-2 med backen. Det är lite kyligt att gå in där och ha den på backen hela tiden. Och så skjuter han en backen också. Va? Ja, det är imponerande. Det kan bli en lång kväll det här, Kalle. 14-42, lika 2, Jonas Gyllenhammar. Schabbel i, man har ju pucken här, Waterlinen. Man har varit så duktiga på det, Thomas var inne på det förut också. Jag håller med Thomas Johansson, de har varit väldigt duktiga på att få ut pucken i zon. En enda gång misslyckas man och då sitter den. Jonas Gyllenhammars fjärde mål i detta slutspel. Det var Wagnander som fick passningspoäng. Ja, han fått två passningspoäng. Då börjar närma sig. Mottilainen och Davidsson och allt de heter upp i toppen. Att sluta toppen och ta poängligan i detta slutspel. Lundahl. Han får se en ny liten körare av Halvarsson. Fick ju riktigt ont i nyckelbenet axeln efter en pååkning av Halvarsson i första perioden. Lundahl som normalt sett är en tuff person själv. Duktig på att dela ut tacklingar. Ledin. Melichar, Melin, Melichar ur balans. Lundahl får det vidare till Tim Eriksson. Niklas Persson vill ha den, försöker ta ner den på volley. Ta ner den i luften, lyckades inte. Mindre än 5 minuter kvar att spela utav den tredje perioden. Roman. Det är svart nu killarna när ni ska upp i zon. Hjälp backarna. Var är pucken? Den är där hos Melin. Den är pucken, den är i brallan. Det är byxan! Här får Melin gräva fram pucken. Jukka Voutilainen, en av huvudfigurerna, förmånsfigurerna idag. Här gör han först 1-2, assisterad av Johan Davidsson. Och här så blir han av med pucken till Jonas Gyllenhammar som gör 2-2. Så han var först hjälte, men nu är han syndabock. Ja, syndabock. Det är 2-2. Ja, jag förstår vad du menar, Niklas. Jag är med dig. Jag är med dig. Stål. Och så får vi en icing-signal med 4 minuter kan vi se kvar. Här ska ni rösta, tävla om biljetter till NHL-premiären i Stockholm. Matchens bästa spelare, Stefan Lid, Niklas Starsson och Daniel Fernholm är alternativet. Waterlinen in i teckningen. Åkerman! Vad är pucken? Den har Mattias Karlsson slängt sig ner och fläkt. Jättearbetsinsats den här kvällen. Och då får han pucken här också. Då får han pucken där. Och så håller han in med den. Och så får han över den till Persson som inte träffar mål. Han träffar andra nätet. Karlsson i tredje periodens klart bästa spelare. Vilken passning av Karlsson. Både defensivt och offensivt. Det var han som låg där. Underbara skottet förut på liv också när Majewski gick in och höll på att slå in returen. Suverän, här ser ni pucken försvinna upp högt. 16-17. Lukas Persson. Nära att ge oss i ledningen för första gången i den här matchen. Majewski. Täcker pucken bra. Ivan Majewski. Blomberg knackar med klubban. Isen Majewski skjuter in den mot mål. Inte alls oävet. Vi var dock med oss. Stött undan pucken. Blomdahl. Han har lite bättre koll backen här nu i Linköping. Så att man hamnar för långt ner i zonen. Just den här kedjan inne på isen. Eriksson som tappar klubban. Nu kommer Davidsson. Törnberg. Och så har vi Poistola backen som är med framåt den här gången.
Törnberg håller undan för Envall. Johan Davidsson, Lance Ward vill ha pucken. Lance Ward vill jag spela till Davidsson. Pucken tar på Jonas Jönland. Men det är inte över nu. Törnberg försöker, men han blir av med pucken. Kan det bli kontring? Nej, eller så spelarna är trötta. Full fart, då vill HV sätta igång det hela medan Linköping byter och så får de en offside-avblåsning på sig, Erik Johansson. 17.09. Ja, men det är ändå vaket. Vi får hacka lite på Kaupila förut, han har missat den här passningen. Nu var han vaken och såg att det var ett byte i Linköping. Det var en bra passning, men han klev över lite för tidigt. Det är inte allt för ofta som vi noterar att de som har spelat mest, de två som har spelat mest i en match är forward. Nej. Nu blir det tack vare boxplay där och att våran kära Hildina försvann. Jämtin. Faktiskt som löser det Weinhandel. Han får ut den till Tony Mortensson! Stefan Liv med pondus åker ut, gör sig stor. Där har vi mycket vinkel, men inte övriga nu, så går det förbi Tony Mortensson. Jättemöjlighet för Mortensson, man har fått pucken. Han undrade, letade länge efter den i anfallszon, men den var inte där. Den är här uppe hos Jämtin istället. Så går en kamp med Fransson, som är en framgångsrik sådan. Finns det inledningsvis för Jämtin. Melichar. Weinhandel. Fransson. Klockan tickar upp mot 18 minuter. Vi har två minuter ifrån sudden death. Två minuter ifrån sudden death. Fransson. Fark. Fernholm. Lukas Persson vänder och vrider. Publiken är upprörd över att titta på det HV byter de arga på Törnberg. De blåst för länge sedan. Ja, visst. Fortsätter spela. Jag vet inte vad de skriker om det var sex HV-spelare på isen eller hög klubba. Fransson blöder i ögat tydligen. Det är därför. Det är, ja. Ni ser blodet på banan. Det är det som publiken har reagerat på. Det är mycket blod på banan. Ser ni vad, oj, vad mycket blod det är. Vi ser om det är någon linjeman som sätter det. Nej. Nu ska jag ställa ännu mer grejer från läktaren här. Där såg det ut. Det är falsk klubba som träffar Johan Fransson in under visiret. Nummer 17. Otrevligt. 2 plus 2 high stick. Det är bra i hela situationen, det är att det är inget medvetet i alla fall. 2 plus 2 high stick. 4 minuter. Ja, 17 vit. Ni hörde själva vad Ulf Rönnmark sa. Får vaktmästarna in och städa bort Franssons blod från isen. Den blöder ymnigt. Jag hoppas att det är ett ögonbryn då. De blöder som bara den, men det läker väldigt fort. Så att det är ingen fara. Det ser ut som det är ögonbrynet, ja, också. Det är ingen fara. Ett ypperligt läge för Linköping nu. Ett ypperligt läge för Linköping nu att avgöra det här. Skulle det nu inte bli avgörandet så är det ett måste för han. Fransson här åker in och sy ihop det där. För det är en kille som har varit otroligt duktig och jättenyttig för laget. De behöver honom i övertiden här. Så att det är bättre att han åker in och syr igen det där fort som ögat. Fort som ögat. Ja, det är ju göteborgare. Det är ju göteborgare. Jag fattat på det. Fransson är i fjolkningsrummet. Snart är isen städad också. Det är 18.24 står klockan på tredje perioden. 2-2, det är 4 minuter i numerärt överläge för Linköping. Så är läget. Och om ni vill vinna biljetter, NHL-biljetter till premiären nästa säsong, säsongen 08-09. Premiären spelas i Stockholm. Det är 8 va som spelar? Absolut, alldeles riktigt. Och
Pittsburgh. Precis. Med Sidney Crosby och Malkin. Det är match i Prag också, men det är New Grange som spelar där. Det är ju inga med det så länge, eller lämnar jag åt sidan. Ni kan lösa och vinna. Som sagt, har biljetter till den premiären. Här ser ni målen, de fyra som har fallit. Här ser ni mot laget 1-2. Och så kvitteringen, Jonas Jumland, 14-42 in på den här tredje perioden. Jag tycker det är otäckt kyligt han gör där, Jumland, han går in och lägger den på backhand. Alltså det är kanske någonting man inte skulle gjort själv, utan man hade helst velat trycka lite på han. Men lite säkrare där känns det som, men han var hur kylig som helst. Inte du inte väl? Inte jag. Men du har väl lagt den backhand? Jo, men om jag hade valet så hade jag nog lagt över den på forehand. Ja, det hade nog de flesta kanske. Men det gick ju bra för Jumland. Ja, säger du, det var otroligt vackert ju. Isen är rensad. Man har haft en omspolning. Den andra perioden blev lite kortare på grund av att mynt och snus slängdes in på isen. Fyra minuter. Spel 5-4 för Linköping. Som måste vinna, annars är säsongen över och HV är svenska mästare. Vinner Linköping, det är den sjunde och helt avgörande match i Jönköping på söndag. Gunnarsson. Åkerman. Maghandel. Gunnarsson vänder om. Hittar fram med pucken mot Zachrisson, inte riktigt hade kontroll på situationen. Bernholm, så studsade den till Åkerman. De får det nu så! Då får Färnholm se upp för Bottenlinen, var i farlig närhet. Och Färnholm hade inte riktigt kontroll på pucken. Det var dessutom stillastående. Mårtensson. Tony Mårtensson. Bottenlinen. Och vi får bort pucken när vi konstaterar att det är mindre än 40 sekunder kvar på den tredje perioden. Vi går mot sudden death för andra gången i den här finalserien. För tredje gången blott i hela slutspelet. Jumland. Går tillbaks pucken. Jonas Jumland. Till stål! Som inte gör mål, en bra räddning av liv. Ja, mycket bra. Men det är bra gjort av Jumland igen när de vågar kliva fram. Stål som var så het de första matcherna. Gjorde mål på allt han företog sig. Men nu är det inte riktigt lika lätt. Fem mål. Fem passningspoäng har han gjort under detta slutspel. Det är jätteviktig teckning. Alltså 24 sekunder kvar. Perioden är antingen är perioden slut om HV vinner den. Om de får ut den i zon. Eller så kan matchen ta slut om Linköping vinner. Persson vinner tecken till Karlsson. Jumlar ner till Kim Ståhl. Mattias Karlsson. Kim Ståhl. Niklas Persson smyger bakom kassen. Han får pucken där. Mattias Karlsson framför buren. Smyger Jumland upp. Det är bara 5 sekunder kvar och då kommer inget skott. Det kommer inget skott ifrån LHC. Det gör inte det. Här kan det komma, men då är det för sent, Majewski. Och HV-spelarna blir arga för att det skjuts efter avblåsning. Det gjorde ju vår tidigare. Och det är väl på sin plats att det ska protesteras. Och det är Majewski som de skäller lite på. Vi går mot sadden igen. Han är väger 110 kilo. Det är inte många som går på han där. De åker gärna ett par meter ifrån och skäller. De åkte och skällde, sen väckte de undan. Sadden för andra gången i den här finalserien. Och detta tack vare, eller på grund av, hur man nu ser det, Jonas Jumlands kvittering efter 14-42. Ser du det? Ja. Wow. Ja, du säger det åt det hållet. Då kör jag pass och förställa på andra hållet då. Okej. Ja. Vi får se. Tack för sadden. Hur mycket? Vadå? Hur mycket handlar det om? Ja, jag ser kvar. Hur mycket deg? All in. Med dig? Nä. Nej, ja, det har du rätt i. Någon i HV som avgör sig känns som ett backmål. Troligt. Nej, jag är ju ensam mot alla er Linköpings trogna idag.
2-25. Det är hemmaplan och det måste match. 2-25 i numerärt överläggande för Linköping. Det är hemmaplan och måste match. Det är många som vill ha en sjunde och avgörande match. SM-finalmatch. Jag har bara haft en sådan. Det var 2004. När HV besegrade Färjestad i finalen. Davidsson vinner en inledande teckning av övertiden mot Zachrisson. Ett mål för HV här. Och smålänningarna är svenska mästare för tredje gången i klubbens historia. Seger alltså för Linköping i blått. Och vi har en sjunde och helt avgörande drabbning nere i Jönköping på söndag. Tony Mårtensson. Reinhander. Mårtensson. Fernholm. Färdig. Puck starkt agerande. Linköping får ta en ny sats. Det är 1.30 kvar i numerärt överlägg för Linköping. Niklas Persson. Stål. Fransson. Det är inte lätt att få kraft på pucken när den står på högkant utan till sargen. Och vi får bort den och det är strax bara minuten kvar. En minut kvar på Andreas Falks utvisning. Han står upp och skakar loss i utvisningsbåset Falk. Ivrig att komma in i spel. Karlsson ut till Stål. Niklas Persson finns där också. Försöker hålla pucken kvar. Fransson är tillbaka i spel. Gymland som har gjort ett. Tappar han pucken. Det vet jag inte vad. Han skänker bort pucken i Gymland. De har alldeles strasigt i situationen. Ja, det var lite för långt nu helt enkelt till Linköping när man har powerplay. Fransson, som sagt var, han fick ju åka av i slutet av den här förra perioden, tredje perioden. Han blev dymnigt, men nu är han tillbaka i spel igen och det var ögonbrynet som var för väl det då. Det hjälper bra där vid sidret när det sitter som det gör. Det är som en keps. Mårtensson mot Davidsson. Och det är Mårtensson som inteckningen. Majewski. Zachrisson. Får den till Mårtensson. Och där är Melichar. Och det är stolpen! Det är inte över nu, Melichar. Det är 15 sekunder kvar på utvisningen. Det var en annan skjuter i bröstet på Liv. Och så får vi bort pucken. Och vi får bort pucken och det är bara 10 sekunder kvar på Falks utvisning. Ja, det kommer upp ur... Weinhardt touchade pucken. Falk inne på banan av pucken. Där firar han bort den till Mattias Weinhardt. Det första han gör. Och Weinhardt skjuter. Inte bättre än att Stefan Lid klarar. Bra gjort av Stefan Lid. Vem ringer i tur eller? Här har vi stolpskottet utav Josef Melichar. Bra gjort ändå Falk där och rädda upp den där situationen. Han tvingar Weinhall att gå en lång väg. Få till ett dåligt skott ifrån det här hållet. Så att, Skott kommer. Stefan Liv. Där oerhört tät, oförskämt bra på något, om man får uttrycka sig så, som han kan vara emellanåt, som de flesta målvakter inte ska vara. Men Stefan Liv vet med sig vad han kan prestera, han har vunnit förut. Blomdahl, Envall, Joakim Karl, Eriksson inne på isen för Linköping. Då byter man backpar i HV, sätter in två tunga pjäser, Halvarsson och Ward. Blomdahl i kamp där med Halvarsson. De får ha haft några duster tidigare i matchen. Falk. Gunnarsson. Förra övertidsmatchen mellan lagen. Senaste matchen här. Det vann HV efter bara 47 sekunder. John Herdina. Han spelar inte när han har fått matchstraff.
Falk. Lance Ward. Om inte gjort en enda poäng i slutspelet så vore det ju fantastiskt för honom om han skulle avgöra hela finalserien. Det är speciellt som inte har fått kvar nästa gång. Det är Tyskland att prata om. Davidsson vill ha pucken, han får den också. Johan Davidsson. Dock ingen lyckad mottagning, men det kan bli här istället. Törnberg strax utanför. Petrasek. Längst runden hoppar över Majewskis klubba till Törnberg. Återlagning finns där inne. Och kommer Stanja håller tätt. Johan Davidsson cirklar runt. Johan Davidsson skjuter Stanja. Returen Törnberg. Stanja klarar. Och pucken bakom kassen. Och det är jobbigt nu för Linköping. Måste få ett avbrott i spelet. Måste få ut pucken och få det här genom Gymland. Loma. Återlagning. Davidsson släpper pucken förbi sig. Gymland lagas av Törnberg. Skjuter pucken vidare med en hand till Majewski. Den krossvis passar till Mattias Karlsson. Karlsson vill trycka sig fram på kanten. Fångas upp utav Petrasek. Och bollkänsla fallit ut av den här bollen. Zachrisson, ja, han sparkar pucken med sig. Patrik Zachrisson. Provar skott, det är bra. Zachrisson igen. Mårtensson kommer inte åt pucken. Det är Fransson istället. Weinhandel framför kassen. Såker både Mårtensson och Weinhandel mot pucken. Och den går förbi båda. Melin istället. En passning till Per Ledin. Falk i mitten. Poistola skyndar för att hålla pucken kvar. Lyckas inte med det. Weinhandel bakom ryggen. Men det blir någonting mitt emellan passningen till Mårtensson, Zachrisson. Den hamnar på mellanhand där pucken. Mellan de båda. Vinner den HV-pucken, Jämtin, en tunnelpassning, och det är mål! Det är mål! HV71, svenska mästare, 2008! Det är mål! Det tar 5-17! Jag vet inte vem det är som gör det, om det är Erik Johansson som kommer sist på den här, eller vad det är. Men det är en väldigt, väldigt konstig situation. Jag tror att det ser ut som att de missar pucken i första läget. Men det är en liknande situation mot vad föranledde 2-2-målet. Hur man har pucken i Linköping. Får inte ut den, fabblar till det bakom mål och sen blir det en 2-mot-1-situation. För andra året i följd får Linköping se finalmotståndarna säkra SM-titeln på i deras egen hemmaplan. Björn Oldén har hittat Ilkenta som blir svensk mästare för första gången som tränare. Och där ser vi Stilman också. Ja, Kenta, det fick jag för att jag hade tappat greppet, hörde du? Ja, det fick du verkligen. Hur är känslorna? Ja, jag är jävligt stolt alltså. Vi har levt under press hela året, men det har vi gillat bra och klarat av på ett utomordentligt sätt. Vinna serien och sen som pricken har vi gått hela vägen. Fantastiskt. Och vad gör att ni avgör, tycker du? Vad gör att ni är starkaste laget i Sverige? Nej, vi har en jävla många vinnarskallar. Det är lite gökbot ibland, men det är skönt. Grattis. Tack. Nu ska vi ut och leta matchvinnare också. Vem gjorde målet? Det avgörande målet igen då. Som Erik Johansson utav alla spelare från HV71s fjärde kedja gör och som innebär att Jönköpingsklubben för tredje gången i historien är svenska mästare 1995, 2004 och nu också då 2008. Och Erik Johansson ser vi bild på väg fram till vår mikrofon nu också för att prata om det här segermålet nere hos dig, Björn. Varsågod. Så är det såklart, och vi tar det på engelska då med Erik. Congratulations at first. Oh, thanks. It's a great feeling and I don't know how it went in, but it did and it feels great. Describe the situation when you saw the puck. Yamtin had the puck there. He went to the middle and threw it to the middle and Yari hit it and then I don't know, I think it hit me or something. But I don't really know. And what about your thoughts throughout this game? I was kind of nervous the whole time, but it was up and down. We had the lead and then they came back, so it's quite a battle. And what happened now? Right now, I don't know. Go celebrate. Thank you. Go do that. Thank you. Ja, det är klart att jag ska gå och fira, grabben. Vi letar vidare här med guldhjälte. Erik Johansson som gör sitt andra finalmål och sjätte mål totalt den här säsongen.
i och med det här. Och Jönköpings jublet kommer att fortsätta hela natten och i flera veckor kanske efter fyra års väntan på ett guld. De har ju varit uppe i toppskiktet i flera år i sträck, Jönköpingslaget. Men nu vinner de, Petter. Ja, verkligen. Och det får vi säga som helt rättvist. Vi satt, jag trodde, på Linköping efter den forcering de hade här och alla de powerplay de hade. Men Stefan Liv, otrolig matchvinnare idag. Och sen också Davidsson och Voutalainen som gör det där 2-1 målet. Och sen är fantastiskt. Vi har ytterligare kommentarer på gång nu. En som har gjort väldigt många mål, särskilt i powerplay. Och det är David Petrasek som gjorde 1-0 målet här idag. Och David, känslor och tankar just nu. Ja, det är så jävla underbart. Alltså, fy fan vad vi kämpar oss lite. Och vi tar utvisningar hela tiden. Vi krigar och jag vet inte, det är något magiskt med det här gänget. Och sadden målet, hur upplevde du det från din position? Jag tittar på Jumbotron och jag bara såg att den är tilltrasslad. Sen tittade jag på killar runt och de stack, så jag då fattade att det var mål. Vad är det läckraste med det här gänget? Du nämner det som en speciell. Alltså vi kämpar och vi ger oss aldrig. Det är sådana vinnarskallar och vi är så förbannade när vi gör misstag. Och knytnävarna kommer tillbaka så är det helt fantastiskt. Vi har vänt match hela säsongen och mycket går emot oss idag, men vi kämpar och på något sätt jag tycker vi förtjänar det. Hur högt låter egentligen ett guldvrål? Ja! Grattis! Tack! Vi ska alldeles strax sticka iväg till reklam, så ska vi få ytterligare kommentarer härifrån. Vad säger ni? Vi har Niklas Andersson här. Nu har vi Stefan Lee på gång. Ska vi ta det? Nej, vi hör med grabbarna först. Petter och Niklas. Vad säger ni först om Niklas? Nej, det är ju bara konstaterat att Sveriges bästa lag är också svenska mästare nu. De har ju dominerat hela säsongen. De var lite bättre. Det var en härlig final. Det var fruktansvärt små marginaler, men det är ju ingen slump att trots allt det HV som har guldhjälmen. Petter? Ja, nej, men alltså vinna fyra raka matcher mot Linköping och vända det där 0-2 underläget. Otroligt starkt gjort av dem. Och, men de har haft det, som Niklas inne på, det är det bästa laget som vinner till slut. Nu ska vi prata med ytterligare en guldhjälte. Han var ju guldhjälte för fyra år sedan, 2004 också, och nu är det dags igen. Ja, Stefan Liv alltså som fick göra en otrolig match igen. Hur var det för din post? Ja, fantastiskt skönt. Vi börjar bra. Vi har på oss massa utvisningar idag. Jag klarade att göra dem jättebra. Ja, och sen... Så då, ja, vi vinner. Jag har inga ord nu. Det är bara dum. Hur svettig var den här matchen för dig? Du var pressad rejält under stunden. Ja, många av dem har bra lägen. Det är ett jättebra lag vi har vunnit mot. All respekt till dem. De har gjort en kanonsäsong, men vi vann. Hur skönt är det? Nej, jag har inte riktigt fattat vad som har hänt. Jag känner som nu så ska vi spela snart igen. Så jag är en konstig dimma just nu. Den dimman är väl fortsätta, för det blir ju inget mer spel som sagt. Nej, fy fan vad skönt att vi kunde avgöra idag i den här hallen. Man blev tårna så många gånger så det är inte skönt att få åka hit och vinna. Stort grattis, var en trevlig resa hem. Ja, det blir det. Tack. Ja, studion får ta vid här. Ja, Stefan Liv, andra guldet för honom. Vi har mycket på gång här för att avrunda här om en liten stund. Vi har Johan Davidsson och Kent Johansson, alla möjliga kommentarer, kanske på väg upp till studion också. Kapten Davidsson som också var med och bar HV71 fram till guld 2004. Liv och Davidsson, guldhjältar.